Ja, kära vänner. What difference does it make? Vi hörde alla Hillary Clinton i det sammanhanget. Vilken skillnad gör det egentligen? Men det kan man säga. Det gör en jävla skillnad beroende på vad det handlar om. Så är det. Och det drar ihop så ordentligt. Allra mest kanske i USA. Jag vet inte. Jag har nämnt det någon gång. Att någonting ska hända. En del saker har redan hänt. Faktiskt. Ett lagförslag som Donald Trump undertecknade. Man lagar kraft 2018. Det kan användas för att straffa den tidigare presidenten om han visar sig ha misskött sin hantering av sekretessbelagd information efter att ha lämnat ämbetet. Det handlar naturligtvis om räden mot Mar-a-Lago som Department of Justice och FBI låg bakom. FBI-agenter gjorde på måndagen alltså en razzia mot Trumps Mar-a-Lago-resort i Florida. Uppenbarligen som en del av en utredning om huruvida Trump felaktigt höll tag i eller höll kvar hemligstämplad materiel efter att han lämnade ämbetet. Trump undertecknade lagförslaget som gjorde ändringarna av Foreign Intelligence Surveillance Act till lag i januari 18. Alltså. Mm. Ja, det uppgraderade allvarligt i att felaktigt flytta hemligstämplad materiel, omvandlade det från en mindre förseelse till ett grovt brott faktiskt, och höjde det maximala straffet till 5 år från 1 år. Det är en rejäl höjning alltså. Mm. Media har noterat att det antogs efter Trumps attacker under presidentkampanjen 2016 på Hillary Clinton, som undersökte om, ja, hon misskötte då sekretessbelagd information. Ja, det blev ju inte så mycket av det. Clinton åtalades aldrig i det här fallet, men nu är det ju Trump som är pressad enligt medierna. Trump har absolut rättslig exponering för sektion 1924 eftersom det var hemligstämplade dokument från hans representation, eller vad jag ska kalla det för, hans administration under honom då i Vita huset, som flyttade till Mar-a-Lago enligt medierna alltså. Men han hade ju avklassificerat, men vi bortser från sådana detaljer. Ja. Och ja, som farmor brukade säga, så är det ju liksom i sådana här situationer ofta så att det går många fattiga barn på Londons gator därför att deras föräldrar inte spelade trumf i tid. Det handlar mer om bridge då, men det är ett strategispel alltså. Och vi kan nog våga oss på en liten gissning i det här fallet alltså. Kanske inte allt för vågad gissning till och med, skulle vi nog kunna dra till med att trumfkortet spelas i precis rätt tid. Och alla andra kort också för den delen. Det är planerat. Det ligger en strategi till grund för allt som sker. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det baseras på en amerikansk sting-operation. Mina vänner, vi skriver den 12 augusti 2022. Och det är fredag. Och på alla fredagar som traditionen bjuder. Ja, vi behåller förhandlings... eller vad säger jag, problemformuleringsinitiativet. Ja, vi förhandlar inte om det. Nej, det gör vi ju inte. Ja, och det är dags för, som alltid på fredagar, ett fredagsmys. Fantastiskt. Ja, det är helt otroligt att få göra det här tillsammans med er, det måste jag säga. Och ni ska som vanligt ha det största av tack. Och det här börjar nu sprida sig med dramatisk hastighet, det vi håller på med. Ja, den alternativa rörelsen i Sverige, den tystnar allt mer i det här ljuset av verkligheten. Man får vänta om det ska dyka upp galaktiska råd
och ytterligare dimensioner. Det är bara så. Sen kan man ju för all del tillstå att det kan utgöras av, om vi kallar det för, metaforiska beskrivningar av tillvaron. Men det är ändå som det är. Men ni ska alltså ha det största av tack för det ni gör. Så är det bara. Ett väldigt stort tack för går på Swish och Patreon. Ett enormt stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ni ser att det här är konstigt. Det är gamla grejer vi beskrev för länge sedan. Alltså. Och bilden som Johanna har gjort, ja, den säger väl det mesta. Ja, fantastiskt. Ja, och ni ska ha ett jättestort tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Och som vanligt att ni följer de här mera allmänt anpassade poddarna när det gäller folkbildning. Och också så jag rekommenderar dem vidare. Det här är ju lite av spetsfunktionen som vi håller på med. Och vi tajmar det här med amerikaner och så vidare i olika sammanhang. Och försöker liksom få det här att bli en mer homogen rörelse, inte så stickig nu längre. Det behövs inte. Det behövs inte. Vi kan ta ut svängarna lite i och för sig, och vi ska prata lite om Jens Christian Hauge idag också. Han den där med Israel och den där Ben Gurion som ville ha kärnkraft och så, kärnvapen innan. Det är flera år innan Israel bildades, som vi ska vara riktigt putslustiga, för så var det ju faktiskt. Snudd på lite komiskt det här skulle man kunna säga. Och FN där, ja. Ja, det är vad det är helt enkelt. Det är vad det är. Och många är ju väldigt brydda nu alltså. Många börjar må väldigt dåligt. De egna känslogrunderna och värderingarna verkar nu ha föga bäring på verkligheten helt enkelt. Vojne, det blir tomt. Det blir tomt. Det blir inte mycket glädje kvar. Det blir det faktiskt inte. Ja, och vi kan väl koppla på där lite grann då. Om det då är en stingoperation då det här. Och det är ett folkbildningsprojekt då. Amerikanerna börjar nu prata om de här underrättelsetjänstgiganterna, jättarna. Vad ska man med dem till? Ja, den där skattemyndigheten har ju varit politiserad förut. Vi minns det här med Louis Lerner och vi minns det här med Boston Tea, eller Tea Party-rörelsen där. Ja, det minns vi. Det är svårt att glömma nästan, va? Mm. Man sanerade den till några delar, men man fick ju inte ur all röta. Man fick ur tillräckligt mycket. Nu kommer den här kontingen med 87 000 nya, friska människor som ska bära vapen och driva igenom, ja, vad som förefaller kunna tänkas komma att bli ja, motsträvighet till lydnad helt enkelt. Mm. Verkar det seriöst? Mm. Kanske är det optik? Kanske är det ägnat att skapa opinion? Folkbildning. Folk måste tänka efter, förstå vad det är som sker i deras omvärld. Om amerikanska underrättelsetjänster har diskuterat utföra lönnmord då på president Donald Trump. Ja, då vore det ju förjävligt om det här var en stingoperation alltså. För det innebär ju att då har ju den inte börjat igår alltså. Nej, det var ju tidigare då. Frågan är mycket tidigare. Det har vi nog konstaterat att det där kan nog ha varit en ganska utsträckt historia, alltså verkar det som. Ja, vi har hört ner på 90-talet, tror de glömde kanske underrättelsetjänsterna, fast de visste att underrättelsetjänstkollektivet var en del av den djupa staten. Och verksamheten går ju ut att koordinera sin verksamhet med andra länder för att åstadkomma effekter på den interna politiska marknaden så att säga. Mm. Ja, det är väldigt, väldigt märkligt det där alltså. Och hur är det egentligen med de här antifisarna då? Antifisarna alltså. Ja, det är någonting. Våg och gänget där i Tyskland. Kan det ha varit avlyssnat alltså? Kan det ha varit så att underrättelsetjänsterna också var avlyssnade? Och var rätt säkra på att de inte var det? Och sladdrade som ett jävla jaktlag. Mm.
På fyllan. Ah, förresten, då fladdrar de full, inte fulla också. Så. Det har jag bestämt ja, indikationer på. Så det är lite sådär speciellt får man nog säga. Då är det ju många som, och det här med svenska politiker som har varit avlyssnade, sa de, satt de på säkra linjer, trodde de, eller var det så att någon egentligen avlyssnade allt det här? Finns det här dokumenterat, man tror? Ja. Är det därför Donald Trump gjorde som han gjorde, tror? Kan det där ha någonting med sakerna att göra? Alltså? För det är ju trots allt så att innan man ska försöka sopa igen spåren och någon är medveten om att man kommer göra det, då har vi tagit mått och steg. Det vill säga, har en jävla tur helt plötsligt. Ja. Omständigheter kom till förberedelse. Ja, då är det som det är, ja. Då är det verkligen som det är. Jaha, och vad ska man säga? Det här med Sverige då, det blir ju liksom till att dra det här in absurdum. Det är ju så. Det är ju helt otroligt. Ny kurs om autistiskt skrivande får kritik. Väldigt konstigt alltså. Och vi undrar väl då, möjligtvis lite vid ordblick, men ändå kan det inte vara så i samband med andra politiskt laddade frågor för polariseringens skull, det här med diagnoser och såna här grejer. Den här läkemedelsindustrin och de här läkarna, de verkar ju inte så att säga vara ja, främste man på den moraliska spelplanen. Det verkar ju inte vara, nej, nej. Skrivkursen i autistiskt skrivande och läsande är den första i sitt slag och kommer att hållas i höst då på HDK Valand vid Göteborgs universitet. Kursen ges inom ramen för forskningsprojektet autistiskt skrivande att återta ett annat modersmål. Kursen riktar in sig på till personer på autismspektrat. Vi introducerar också forskning om autism och autistiska kulturer, säger Elisabeth Hjort, kursansvarig och lektor i litterär gestaltning. Ja, hur man definierar det här beror på hur man ser på autism. Det tror jag är något av det viktigaste när vi talar om den här kursen eller om vår forskning. Att vårt perspektiv är inte det som har varit rådande inom psykiatri, nämligen att autism är en sjukdom som ska behandlas. Alltså. Skrivkursen har fått kritik dock. Alltså. För arrangörerna beskylls för att ha varit otydliga med vad kursen egentligen handlar om och vem den riktar sig till. Det verkar på något vis ligga en anstrykning av vilja till opinionsbildningstendenser, kan man ja, faktiskt anta då i det. Och ja, först och främst undrar jag varför de inte svarar på frågan om vad autistiskt skrivande är. Och om de nu har fått 5 miljoner för att studera autistiskt skrivande, så är det väl väldigt konstigt om de inte kan definiera sitt forskningsobjekt, säger Mikaela Blomqvist, litteratur- och teaterkritiker i Göteborgs-Posten. Och det får man väl säga, kan väl anses vara en rätt så motiverad fråga. Vad gör de här människorna ens alltså då? Vet någon det? Kan någon svara på det? Och ja, jag vet inte vad autism skulle vara om det inte är en psykiatrisk diagnos och en funktionsnedsättning. Jag kan inte se vad den här typen av kategoritänkande har med litteratur att göra. Nej, det är ju det. Konstigt alltså. Kursen i autistiskt skrivande är dock inte studiemedelsberättigad och studenterna får inga högskolepoäng efter avslutad kurs. Men vänta bara. Vad är det här för någonting, tror jag? Finns det en tanke med det här? Det här också? Eller är det bara liksom saker som händer utan någon form av planering? Det finns inga liksom som har tänkt bortanför det man själv tänker vid första anblicken. Det finns det aldrig någonsin. Jag vet inte om det är så faktiskt vid det här laget. Jag tror det framgår att det verkar vara lite på det hållet i alla fall. Alltså. Ja, det där är ju liksom det som det är helt enkelt. Och det handlar om kommunikation människor emellan. Och
En viktig fråga när det gäller kommunikation i dagens läge, det är ju telekominfrastrukturen, och nu minskar Huaweis intäkter med 28 miljarder. Och jag undrar egentligen, men vad konstigt det här med olika standarder till exempel. Om det här borde vara en kommunikation, borde vara en rätt så central grej för samhället, alltså att tillse i fråga om att det ska råda demokratiska principer och lika tillgång och sådana här saker. Om det ska vara värt ens att föreställa någonting som har med lika människovärde och sånt att göra. Att varje liv ska vara lika mycket värt och så vidare. Ja, det där är ju lite speciellt får man säga. Det blir nog bara en kvar vad det lider i telekomsammanhang, va? Hur är det? Det blir nog en universell standard då, eller global standard. Men frågan är liksom själva regin. Om inte varje land ska hålla sig inom ramen för sin, så att säga, ideologiska religion. Ja, men så ungefär, sin kultur i vart fall, kan vi säga då. Ja, men så borde det väl vara. Och då vore det väl tacknämligt om man så att säga kunde göra det här i ett svep då. Och sen kanske man ska ha någon form av tillsynsorgan på det här av internationell karaktär. Kan det vara något? Och det här med telekom då i så fall, det är ju ganska bra. Det kan ju till och med sättas ihop med, vad vet jag, det valutafinansiella systemet kanske. Och när det gäller clearingen till det här, då skulle man kunna tänka sig att de här smarta datorerna kanske skulle klara ut det bättre än vad ordförande för den tyska naturleveranskommittén på 1920-30-talet kunde eller klarade av att hantera. Marcus Laurentius Wallenberg. Det är ju han förresten nu som sitter på de här telefonerna också. Fan, det är inte samma gubbe, men det är Marcus i alla fall. Kan det vara så att någon har tänkt på det här? Kan någon ha planerat det här strategiskt? Kan någon till och med ha planerat det här tillsammans med några andra som upplever att de har likartade problem faktiskt? Och där den minsta gemensamma nämnaren är ett svenskt telekombolag. Skulle det kunna vara så? Nej, jag vet ju inte alltså säkert, men jag kan säga att det ligger i farans riktning, och det är nog en överhängande risk för att det här blir nog som det blir. Ja, vi får väl se hur det är. Och det här med svenska rollen i olika sammanhang, den är ju fantastiskt alltså. Det är ju helt otroligt alltså. Och det var ju många år sedan det här inträffade nu. Man har då från norsk sida, jag hade missat det faktiskt i Världens gang tror jag det här, och det handlar om den här, Aftenposten var det, om den här Christian Hauge, och det handlar om israelisk kärnkraft, israelisk kärnvapen till exempel. Det handlar om norska underrättelsetjänsten. Det, men vad hette han den där som styrde Hauge, som han påstod att han liksom knappt visste vad han hette ens alltså. Han hette Hambro, va? Det verkar vara ett namn som klingar bekant. Ja, just det, var sån som dog här förleden, var en annan advokat. Ja, advokat också, ja, just det. Och man kan väl säga det här med att Hauge förnekade att han hade haft hand med, eller kontakt med försvarets underrättelsetjänst och så vidare. Det visar sig alltså så att det här är rena lögner alltså. Alltihopa. Ja, han har ljugit den här nationalidolen. Men det vart inte så mycket mer av det där. Man tog upp det som behövdes så att säga. Och så. Ja. Hauge, ja. Han är mycket speciell. Den här med invasionen, hur var det där med den här invasionen? Egentligen, vilka visste om vad? Vilka spelar på vilken sida i Norge? För
Inte var det väl så att Norge var helt självständiga ändå utan djupa staten? Det tror jag inte på. Nej, så var det inte. Det kokar ju ner till det i alla fall, hur man än vrider och vänder. Det blir alltid det kvar till sist. Finns den här djupa staten som entitet betraktat? Finns det institutionaliserad korruption där nyttan dras av enskilda vinstmaximeringsintressen? Jag tror vi kommer tillbaka till det. Och ja, det kan vara någon gammal general som har nött hål i mina öron på eller i frågan om svängdörrarna. Mm. Ja, mellan FMV och generalstabskåren och krigsmaterielindustrin. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju lite tokigt nästan, va? Och det här med Milorg då, den här motståndsrörelsen, vad var det här för någonting egentligen? Mm. Vilken karriär han gjorde. Och vad ska man säga, han ljög ju om det där med att han hade någon militär karriär, men det var inte hans fel, för det var ingen där när han skulle mönstra, eller hur han rullade upp det där. Det är ju jättekonstigt alltså. Och han fick en läkare att skriva då om att han hade växande åderbrock alltså. Så han slapp det där, fick han ett läkarintyg på. Det är ju jättekonstigt alltså. Ja. Och det här klarades ju ut och redan 9 april efter kriget där. Och ja, som sagt, han ljög som en häst travade. Det där var ju konstigt alltså. Hänger det här ihop med något annat? Hänger det ihop med något i Sverige? Varifrån? Han satt på telefon den här Hambro när han dirigerade Haugema. Så var det. Just det, så var det. Just det. Mm. Han kanske kände till någonting med Christian Birkeland också. Han är där med breven till Wallenberg. Kärnklyvningen. Mm. Norge har en, vad ska vi säga, marginell roll, men ack så viktig. Man har så att säga från, nu ska jag inte säga svensk sida, men från särskilda intressens sida tycks man ha, det säga, kategoriserat ut en del grejer som inte får komma i samröre med annat. För att hålla optiken skymd. Mm. Nu är det andra tider. Nu är det annan informationsrörlighet. Nu är det annan transparens i och med detta. Det går inte längre. Till slut. Fantastiskt helt enkelt. Och ja, han var ju en riktig lögnhals alltså. Och det har norrmännen klarat ut. Fast det är väl inte så många som läste den där då. 15 år sedan när jag var på tapeten. Och vad ska man säga egentligen? En riktig jävla gangster och ingenting annat. Och kan vi säga så här att efter att, vi kan ta lite symptomatiskt kan vi säga så här, och han kände förmodligen ingen som hette Wallenberg, den här liran alltså, men vi kan ta det här ändå då. Efter att ha förhandlat fram ett avtal mellan Raufoss ammunitionsfabrik och Volvo 56-57 skrev Jens Christian Hauge ett brev till dåvarande Volvo-chefen där han påpekar att det finns små och stora Volvo-ärenden. Och jag glömde ett av de små, skrev han, och frågade om man gick och köpa en Volvo Amazon. Amazon, det är ju det här varumärket. Amazon-varumärket, alltså det som han Bezos håller på med, han som äger Washington Post bland annat, och det var de som skrev om Donald Trump och det här, liksom han ligger så dåligt till och så. Ja, ja. I alla fall, det här små och stora Volvo-ärenden, jag glömde då ett av de små, skrev han, och frågade om det gick att köpa en Volvo Amazon då, utan att varken Volvo eller återförsäljaren fick någon vinst. Kan man skicka en sån Amazon till Oslo, frågade han. Han fick veta att han kunde få bilen gratis. Ja, samtidigt föreslog dåvarande Volvo-direktören Gunnar Engla ett moraliskt och skattemässigt tveksamt sätt att få ordning på det här. Hauge tänkte på det här och förstod att det här, han skulle gå över en farlig gräns i det här om han gick med på affären. Så, ja, därför upprepar han att han hellre köpte den billigt. Alltså. Ja, så. Mm. Och så blev det. Ja. Är det inte fantastiskt? Vad som göms i tö kommer fram i snö, höll jag på att säga. Nej.
andra hållet är det allt. Ja, och det är mycket som är lite tokigt helt enkelt. Och energifrågorna är ju på tapeten och Norge har ju en del i det där med kärnkraft att göra också. Mm. Man har ju ganska mycket tillgång på det där med torium och uran och sånt där. Mm. Ja, för all del olja också. Så det är inte stick under stol med. Nej. Men framtiden ligger ju inte riktigt i de delarna. Jo, i de första delarna med torium och det här naturligtvis. För all del även i det här med uranet. Men jag ser inne på att de här små modulära reaktorerna, de är vad de är. Och för några år sedan då så delade vi ett klipp eller en bild på då en sån här toriumbil då. Den skulle gå i 100 år utan att tanka om på 8 gram bränsle. Mm. Ja, då skulle alla sticka ut och köra bara hur som helst liksom. Nej, de skulle ju inte det. Mm. De skulle ju inte det, nej. Mm. Ja. Det är många som är inne på den linjen att det kommer nog bli lite så ändå med SMR här. Alltså det kommer nog bli mer av det helt enkelt. Och ja, man från många håll så är man rätt inne på det här med att kärnkraften borde vara framtidens energikälla alltså. Och den är pålitlig och i grunden billigare än de flesta andra energiformer. Och då kan man nog säga att den har inte exploaterats i någon nämnvärd utsträckning i förhållande till den verkningsgrad som de skulle kunna tänkas ha alltså. Det är för jävla märkligt med de här båtarna sedan 50-talet, det måste man väl ändå säga. Det verkar ju konstigt att de har bara gömt undan det på något vis, men ja, vem vet. Det kanske finns en tanke bakom det också. Kanske det, kanske. Jaha. Och som sagt, då är vi inne på det här igen med den här industrin. För den här industrin sitter ihop med, ja, naturligtvis då försvarsindustrin till exempel. Eller bankindustrin. Eller underrättelsekollektivet eller något annat. Och hur dumt är det här egentligen? Ja, vad är det då den gamle generalen alltid tjatar om i det här? Och nu kommer det tillbaka igen. Nu kommer det tillbaka i Svenska Dagbladet också. Vilket då kanske kan sägas utgöra en tidsstämpel på var vi befinner oss någonstans i det här. Det här kan ingen missa. Och det är faktiskt så här att om befolkningen hade kännedom om svängdörrarna mellan generalstabskåren och krigsmaterielindustrin så skulle landet, hela landet, se annorlunda ut. Ordentligt. Alltså ingenting skulle vara så likt. Alla skulle fatta på en gång vad det här handlar om. Och det skulle inte lämna någon vidare trovärdighet till institutionerna att leva vidare på. Nej, det skulle det inte. Allting skulle förändras på en gång. Så, med Rysslands krig i Ukraina och svensk NATO-medlemskap har hela spelplanen kastats om för den svenska militären. I Karlskrona är jobbet i full gång med att bygga nya ubåtar, men marinchefen Eva Skog Hasslum tycker att det går för sakta. Svenska marinchefen är frustrerad över det här alltså. Säkerheten har sedan ett par år skärpts betydligt utanför Muskövasen och Stockholms södra skärgård. Och en direkt följd av att ledningen för marinen flyttar hit och inte minst av det allt mer spända läget i världen alltså. Väl innanför grindarna gör marinchefen Eva Skog Hasslum klart att det handlar om betydligt fler förändringar än så, både för marinen och för resten av det svenska försvaret. För Rysslands krig i Ukraina och det svenska beslutet att ansöka om NATO-medlemskap, det har kullkastat nästan allt alltså. Och politikerna som i decennier dragit ner vill nu istället nästan fördubbla satsningarna på försvaret. Vi har länge pratat om försämrade läget utan att få någon respons. Det är faktiskt omvälvande för oss att vi plötsligt ser ett gensvar alltså, säger Eva Skog Hasslum då, där hon sitter i fåtöljen framför en målning av slaget vid Fredrikshamn 1790 mellan den svenska och ryska skärgårdsflottan. Nu måste hela försvarsmakten växa och anpassas till att Sverige blir en del av NATO. Det innebär också att det behövs mer materiel. Och för marinens del handlar det om ubåtar, ytfartyg, torpeder, luftvärnsrobotar och kanske en amfibiebataljon. Ja, önskelistan blir rätt lång, men enligt Eva Skog Hasslum behöver takten också skruvas upp betydligt.
Vår största utmaning är att vi måste bli snabbare och fatta beslut kring inköpen. Både Försvarsmakten och FFV och Försvarets materielverk är stora organisationer som inte är vana vid det här. Kommer ni ihåg vad jag sa från början, att den gamla generalen alltid uttrycker sig av i förtermer om de här verksamheterna? Minns det, för det kommer att komma upp. Tro mig. Ja, samtidigt som Eva Skog Hasslum säger det, lyckas hon låta både entusiastisk och missnöjd på samma gång. Jag är frustrerad över och sagt att vi borde kunna vara snabbare. Och så börjar hon prata om hur marinen tillsammans med FNV som sköter inköpen av materiel till svenska försvaret. Och Saab, hör och häpnad alltså, tar man upp här då. Och Saab som tillverkar allt från ubåtar till stridsflygplan försöker ändra arbetssätt alltså. Jaha, så där ja. Ja, det är ju det där alltså. Hur fan är det med enskilda vinstmaximeringsintressens främsta syfte i förhållande till det allmänna? Blir det inte en konflikt förr eller senare? Är inte det nödvändigt? Förr eller senare så måste ju det enskilda vinstmaximeringsintresset faktiskt prioritera sig själv. Annars är det ju inte något sånt. Det här med en stilla eller stillsam patriotism som PM Nilsson i Dagens Industri uttryckte saken gällande familjen Wallenbergs syn på det här. Ja, det är de är ju kända för det alltså. Sanna altruister alltså. Den svenska befolkningen, alltså människor i gemen. De alltså, vad ska man säga, de tycker liksom, det verkar vara jävla hyvens typer. Och har man läst en enda tidning någon enda gång de senaste 10 åren, så har man i alla fall sett att de här sammanhangen som de figurerar i, det är ju liksom inte veckans korgosse liksom. Nej, det är ju inte det. Verkar ju inte vara det alltså. Det är alla möjliga konstiga grejer deras bolag blir inblandade i, men de har i alla fall den fantastiska gemensamma nämnaren i så mått då att de blir faktiskt inte fällda. Nej. Och Telia är kontrollerat av Ericsson. Någon har patenten. Punkt slut. Så är det bara. Ja, framöver ska de jobba tätare och mer parallellt. Och en bit söderut längs Östersjökusten håller en del av det nya på att ta form. Från Eva Skog Hasslums högkvarter på Muskö tar det närmare 7 timmar att köra till Karlskrona. Marinens Visbykorvetter klarar sträckan på 8 timmar. Jag vet inte om hon ska börja pendla med korvetten då. Ja, då kommer ju alla svenska befolkningen få klart för sig att drivmedelskostnader, det kan vara någonting sådär. Där nere, eller här nere står det, har flottan sin marinbas som man räknar. Och räknar man in alla som jobbar för Försvarsmakten, handlar det om 1900 personer. Vägg i vägg med marinbasen ligger också Saab-ägda Kock. Gums. Jaha. Och det är här mycket av det Eva Skog Hasslum önskar sig kommer till. I snart 350 år har man här tagit fram fartyg till marinen, och kan vi säga så här, det finns det någonting mycket unikt alltså, det är på Karlskronavarvet alltså, KKB. Det finns mycket unikt där, det finns det världens mest sällsynta ämne. Faktiskt. Det har Nobelstiftelsen sagt alltså. Och så, de är helt opartiska. Och det här, det har de nog kanske sagt, men de har kanske sagt det på fikarummet, inte uppe har de inte sagt. Och där finns det nämligen något som heter Pillemausarsvitt. Och det är världens ovanligaste ämne. Och ja, men det är klart att det har tagit 350 år. De har, ja, det finns sägner om att det fanns folk som bar på en planka, samma blanka, under hela sin yrkesverksamma karriär. Och varvsarbetarna på Karlskronavarvet, de kallas för pillemauser. Ja, det är fantastiskt helt enkelt. Ja, för några år sedan var det nära att allt tog slut, och efter Sovjetunionens fall var viljan att satsa på militären låg, samtidigt som Europa hade betydligt fler vapenfabriker än det fanns behov av alltså. Ja, och glasmästarens barn, det känner man ju inte till, den principen och det modus operandi. Det känner man faktiskt inte till på Investors kontor. Så att verka för att, så att säga, sätta skräck i befolkningen och motivera fram ett fiktivt behov. Ja, hur fan kan det här gå till alltså?
Ja. Ja. Det här ledde till att svenska politiker lät Kockums tyska konkurrenter ta över för att i praktiken lägga ner varvet. Jaha, ja. Mm-hmm. Men så vände allt. Var det verkligen så här det gick till? Det går att googla på den här grejen så ska ni få se att det kanske var lite annat också där. Ja, i gamla vanliga regin alltså. Så ingen behöver vara osäker så. Mm. Och det var Thyssen då som var inblandad till det här. Så. Thyssen. Och det här med Thyssen och Krupp. Och vi ska inte tala om Boforsgrupp och nu ska vi vara sällan och så vidare. Carl Gerhard, han tog det bara i luften, det fanns ingenting. Alltså den som inte får ihop de här ekvationerna snart, han, ja, jag vet inte vad vi ska göra alltså helt enkelt. Vi får rita huvudfotingar helt enkelt, ja det får vi göra. Mm. Sen får vi ta lite bullbakning. Vad var så här, bullfest hela dagen, var Sigge Fürst, var det inte så? Det var en hyllningssång till svenska folksjälens resning, moraliska spänst, intellektuella höjd kanske, vad vet jag alltså. Ja, men så vände allting då helt plötsligt, då Rysslands krig mot Georgien och invasionen av Krim gjorde att det säkerhetspolitiska läget försämrades och plötsligt ville regeringen ha kvar kompetensen att bygga ubåtar i Sverige. Sedan blev det dramatiskt värre, då kommer det här jag pratade om tidigare. Man kan googla det här lite grann så får ni se att det här var ju väldigt speciellt. De tyska ägarna var inte så pigga på att låta Sverige ta över igen och då svarade FNV alltså, ja, med att ta militären till hjälp för att lägga beslag på alla hemligheter om de svenska ubåten. Det var liksom en gryningsräd där liksom. Mm. Men vänta, var det inte Saab som var i fingrarna på det här. Alltså, det var ju skitkonstigt alltså. Vadå? Men då sprang de försvaret, sprang de Saabs ärenden eller hur fan? Jag vet inte. Ja. Det var ju konstigt alltså. Efter det var striden över och varvet i Karlskrona ihop med Kockums utvecklingsavdelning i Malmö hamnade hos försvarsindustriföretaget Saab. Alltså det är ju fan konstigt. Alltså. Som grädde på moset fick Saab sedan en stor beställning på 2 nya ubåtar i den svenska marinen. Det är ju helt otroligt det här alltså. Vilken affärsverksamhet med glasmästarens barn verkar ganska småskaligt i sammanhanget ändå. Är det inte så? Det här verkar ju liksom... Det verkar ha högre verkningsgrad på insatsen, det måste man ju säga. Det var inte några sketna glasrutor och sådär. Det gick, var väl några sådana också i och för sig, men vad fan då? Jaha, och numera är det inte mycket som är likt från den tiden då allt skulle läggas ner då. Alldeles in till Marinbasen där första ubåtsflottiljen håller till har Saab Kockums till exempel byggt ett nytt huvudkontor. Men framförallt är det rejält omgjort inne på varvet. De går inte med planker längre, de åker truck istället gissar jag på. Vi har egentligen bytt allt. Det har i praktiken blivit ett helt nytt varv på insidan av det gamla, säger Douglas Jonasson, projektledare på Saab Kockums, medan vi går förbi de stora stålplåtarna som ligger utlagda i varvets första hall. Plåtarna har kommit från stålföretaget SSAB och är gjorda av en speciell typ av stål framtaget för att passa just de här 2 nya ubåtarna som håller på att byggas här. Men vad som är speciellt med blandningen är alltså hemligt då. Och så är det nästan helt genomgående, nästan alltid hemligt. Eller snarare sagt väldigt hemligt. När vi går runt i varvet så är det bara Saab Kockums egen fotograf som tar bilder och det ska ändå säkerhetsgranskas efteråt och rensas från känsliga detaljer. Alla av bilderna ska ge uppfattning om hur mycket stryker en ubåt tål. Ja, de är förstås helt otänkbara alltså. Och hemligast av allt verkar propellen vara, alltså det är kavitationen som är frågan och formen. Man lyssnar av dem där och så har man identitet på ubåten i fråga. Propeller räcker att se dem nästan alltså. Då kan en dator köra fram det där. Propellerljuden riskerar att avslöja ubåten och en fiende kan räkna ut allt för mycket bara av att se propellers utformning. Om ni tittar på sjösättningar, amerikanska ubåtar till exempel, så är alltid propellern täckt alltså av den anledningen. Och jag är chef här och inte ens jag har fått se propellen, säger Lars Tossman. Han är chef för Saabs affärsområde Kockums. Och det enda han egentligen berättar är att propellen utvecklas av bolaget och tillverkas ihop med andra. Hemlighetsmakeriet är nog inte så mycket att förundra sig över. Alltså ubåtarnas viktigaste egenskap är så svåra att upptäcka. Och det gör dem till utmärkta redskap för spaning och avlyssning. Men de är även beväpnade och kan till exempel skicka iväg torpeder och så vidare. Och slutfientliga fartyg. Det är också tekniskt oerhört komplicerade. För att hålla liv i besättningen under havsytan och se till att allt fungerar krävs det. Bland annat då 400 000 komponenter, allt från datorer till vriddon till ekolod för navigationssystemet. Till det kommer 100
kilometer kabel och 900 ton av det här väldigt speciella stålet. Alltså, och stålet gör sig rätt svår, det är rätt svårhanterligt det här då. Och någon får jobba i väldigt trånga utrymmen under kortare perioder, för det går inte annars. Alltså, det här är avancerat på det viset. Alltså, man känner till varenda svets på en sån där. Det är röntgat och hej och hå alltså. Mm. Det är en komplicerad grej alltså. Och varje ubåt är i princip ett specialbygge med höga utvecklingskostnader och närmast obefintliga stordriftsfördelar under tillverkningen. Det bidrar till att priset för de två nya ubåtarna har dragit iväg mot 14 miljarder kronor. Då. Det är ju rätt mycket då, kan man väl säga. Och en fördubbling mot vad priset beräknades till när kontraktet skrevs för 7 år sedan. Vänta nu här. Det är inte Södra länken de snackar om, eller Norra länken. Eller något annat vägbygge i storstäderna. Där det finns stora byggföretag som är kontrollerade av särskilda intressen. Vilka är intressen? Ah, de verkar som man satt det här i system alltså. Ja. Och om man säger, nej, det här skit, vi avbryter det jävla. Vi sparkar alla upphandlingsansvariga och så vidare i det här. Alltså jaha, de var inblandade och så skrev vi avtalen också. Visst fan, det var därför jag kom in i bilden. Fan också. Ja, det verkar konstigt det här ändå alltså. Ja, det var ju väldigt konstigt alltså. Och dessutom verkar de ha blivit rejält försenade. Första beslutet om att Sverige skulle skaffa 2 nya ubåtar kom redan för 12 år sedan. Och då var målet att de skulle vara klara under 2018 och 2019. Sedan försenades det här med 2 år och en gång till med 4 år innan de nu ser ut att vara klara och lämna över till marinen 2028 och 2029, ungefär 10 år efter tidtabellen. Men känns inte det här som det skulle kunna vara satt lite i system? Jag vet inte, jag får känslan av det i alla fall. Vad tycker ni? Inte? Alltså, jag fattar, ni var ironiska. Jag fattar inte det alltså först, men ja, nu förstår jag. Ja, men vad fan liksom. Effekten har blivit att marinen och därmed skattebetalare tvingas att betala för att modernisera äldre ubåtar som kan använda i väntan på dem, att de nya blir klara. Och det, vad då betala? Var inte det gratis då? Uppdateringar ingår inte det när man köper programvaran? Nej, okej. Ja, Lars Tossman förklarar förseningen med 2 saker. När Saab tog över varvet var betydligt sämre skick än väntat. Det tog mycket tid och pengar att bygga om det här. Dessutom har militären i efterhand kommit med nya krav och andra kravspecar och grejer de vill ha in i ubåtarna. Det är nästan som man skulle, det kan väl aldrig vara värt att, det är ungefär som fackföreningsledare där man från Wallenbergs sida vid Saltsjöbadsavtalen direkt förklarade då att vi förstår att det är billigare med en fackföreningsledare än att höja lönen för hela lönekollektivet. Ungefär det sa man direkt. Men det blev ju så i alla fall. Ja. Ja. Det var ju säkert när det kom i påse med andra ord. Ja. Det där är märkligt. Satsningen på varvet är den största infrastrukturinvestering Saab har gjort. Alltså. Jaha, det måste vara, ser det som hög lönsamhet i det där med andra ord. Det är lönsamt för befolkningen antar jag. Då. Det är väl det de tänker på i sin stilla patriotism naturligtvis. Och så. Satsningen på varvet är den största infrastrukturinvestering Saab har gjort. Vänta här, fanns det inte massa med fabriker här? Det måste vara. Låter inte det väldigt dyrt alltså? Ja. Det där är konstigt alltså. Det där, ja. Sverige har en lång tradition av att bygga ubåtar. Och under en tid kom ju nya generationer ungefär 10 års mellanrum. Alltså den gamla hajen till sjöormen och sådana här grejer. Så, och draken och de här. Drakenklassen heter de äldre där. Det var egentligen ytbåtar men skitsamma. Det såg ut som ungefär som de tyska faktiskt. Ja just det, de sa sen att det var liksom byggt efter den tyska. Men vänta här, när Canaris började bygga ubåtsbunkrar. Då ritades det väl ubåtarna någon annanstans i alla fall. Eller gjorde de det där också då? Ja, det kanske de gjorde, jaha. Och att, vad hette den här firman som man tillverkade kanoner, fältartillerikanoner på licens åt redan från 1919. Men det är rätt ju Krupp. Vad hette den här firman som var där då? Thyssen Krupp, ja just det, var dem ja.
Det är inte samma, men det heter lika. Eller? Hur är det där? Jag har någon bok här bakom om massa såna här grejer. Man fattar inte hur... Det fattar man när man tänker efter en stund. Och man först tänker man så här, ja, men vad fan, det här måste ju alla ha fattat. Ja, det är det som är problemet. De har ju det. Det är där det ligger. De har ju det. De här svängdörrarna, de finns där helt enkelt. Av en anledning. Sådär, lite glasmästarnas barnvarning över hela entouraget, helt enkelt. Mm. Och då är det väl kanske inte den svenska befolkningens försvar som ligger varmast om hjärtat, va? Det verkar inte som det, helt enkelt. Det verkar helt enkelt vara den här, ja, enskilda nyttan som får helt enkelt trumfa det här. Hela tiden, på tal om spela sina trumf vid tid. Nu är de i otid, helt enkelt. Jaha, men efter de nuvarande Gotlandsubåtarna blir det alltså 30 års stopp då framtiden för ubåtarna var högst osäker, jobben blir färre och många lämnar bolaget. Det är klart att kompetensen utarmades alltså när vi praktiken sagt att vi skulle lägga ner. Alltså vi ska, som vanligt, alltså det handlar om att inte tala om Bofors och Krupp här, för nu ska vi vara snälla. Mm. Det är Carl Gerhard på snudd på 30-talet alltså. I det här. Mm. Är inte det konstigt? Mm. Man kan säga så här. Det är en rätt så kraftig indikator på det moraliska tillståndet i landet. Så är det bara. Och när det görs bokslut på det här så kommer det att visa sig med all önskvärd tydlighet. Så är det. Ja. Jaha, och det är klart att man fick jobba på kompetensen som utmärkades när vi i praktiken sagt att vi skulle lägga ner, sig Lars Tossmars. Även vi på FNV har fått jobba med återtag kompetens som vi tappat, fyller Veronica Wotz i. Att både varvet och köparen FNV påverkas på samma sätt är i sig också ett tecken på något annat. Ja, försvarsindustrins väldigt täta band med stat och militär. Ja, är inte det konstigt alltså? Det band marinchefen Eva Skog Hasslum nu vill ska bli ännu tätare. Ja, men är det inte konstigt det här alltså? Vad är Svenska Dagbladet inne på någonting här? Vill de väcka en tanke? Sitter jag här som nians byfåne liksom och gör det här övertydligt för ingen ska bara hoppa över här och faktiskt ska förstå hur det är? Det skulle man kunna säga. Men i min fromhet har jag som vanligt förutsatt att alla människor förstår jättemycket mer än vad de engagerar sig i att göra. Ja, det är väl det kanske som är prylen. För det är inget som, det här är ju inte särskilt svårt. Alltså det beror ju på någonting annat än så att säga förmågan att följa logiska argument i saklig grund. Alltså det är inte där det brister, det är något annat. Alltså det är själva ambitionen som är lite klen, den är lite svag emellan varven så. Och det gäller ju att så att säga peppa upp det hela tiden. Det är det som är modellen och det är det vi gör i den här folkbildningen. Ja, så som man säger, här finns på ena sidan Försvarsmakten som ska använda utrustningen och FNV som står för inköp, men på andra sidan står börsnoterade Saab som svarar för utveckling och produktion. Alla arbetar de i små specialiserade nischer där det är få som sitter på den verkliga kompetensen. Det leder till att samma personer ofta går fram och tillbaka mellan de militära delarna och industrin. Jag vet inte. Det här blir väldigt sanspådd, den gamle generalen. Jag hoppas han läser den här artikeln i Svenska Dagbladet. Det gör han alldeles säkert. Och det glädjer mig otroligt att se att det gick så här i den saken. Nu kan jag säga att det här har ju inte anförts bara vid något köksbord sådär, utan det har ju i andra sammanhang har man ju påtalat att det här är ju kanske inte direkt lämpligt då sådär. Ja, men nu är det som det är och nu är katten ute ur lådan och den har vuxit till så det gick för fort helt enkelt. En svensk tiger inte i den meningen längre alltså. Ja, det är ju lite speciellt alltså.
Och vi har ett otroligt nära samarbete som en försvarsfamilj, säger Veronica Watts, och berättar exempelvis om hur tidigare fartygschefer anställda av marinen nu jobbar på FMV och styr hur de nya ubåtarna ska utformas. Andra tidigare militärer jobbar på Saab med att utveckla ubåtarna. Vi behöver väl inte säga att skarpsynta människor ser väl hur svenska flottans reservofficers förening SFROF alltså. Står här någonstans bakom mig. Undrar om det finns någon som heter Wallenberg med in där. Jag undrar det. Ja, det ser man ja. Hur undrar du det där kommit sig? Ja, om någon undrar varför det går så där med militären då, Jolo, och man kanske ibland uppfattar mig som något respektlöst, så har jag väl kanske sett en del exempel på som i alla fall inte är moraliskt imponerande, det kan man inte påstå. Det går väl på väldigt nära håll, så ska jag tillägga. Och ja, det väcker förstås också frågan om hur FMV, som både ska köpa in bra materiel till militären och värna om skattebetalarnas pengar, klarar att hålla emot industrin alltså. Oron finns ju för att kostnaderna drar iväg när säljare och köpare är så beroende av varandra. Jag ser inte att det finns någon sån risk. Vi har ju kontrakt och det handlar mest om att få rätt produkt i slutändan, säger Veronica Watts då. Veronica Watts, projektledare för A26-ubåtarna alltså på FMV, är ofta på varvet för att se hur bygget av ubåtarna går. Under tiden fortsätter de två ubåtarna växa fram i det verkliga livet ute på varvet. Nu vet inte jag, liksom, det är inte det där lite fräckt skrivet alltså? Under tiden fortsätter de nya ubåtarna växa fram i verkliga livet. Okej. Okay. Inte det livet som fröken, fru eller tant eller vad hon är. Det Watts i alla fall. Ja, hon lever i en annan tillvaro som kanske inte har så mycket med de här verkliga livet att göra då. Sådär. Ja, därefter går delarna från hall till hall efterhand som stålet böjs, svetsas och efterhand formas till ett ubåtsskrov. Och där, i den sista hallen, där stora luckor på ena kortsidan så småningom ska öppnas för att låta ubåten glida direkt ner i havet. Ja, finns de allra första delarna redan på plats. Alltså. Det ligger där de ska vara tills ubåten sätts i vattnet, säger Douglas Jonasson. Samtidigt som vi än en gång får höra att inga känsliga detaljer av ubåten får synas på någon bild. Och i den här artikeln så har jag tagit bort en massa namn då som de tar upp i Svenska Dagbladet, och det verkar ju närmast imbecilt alltså. Jag menar, de här informationerna, de kommer ju inte flygande ut av sig själv alltså. Men här har man då i den här, och dessutom är det tråkigt att läsa upp det för er, men därför tar jag upp det nu alltså. Att sätta ut namn och bild på de här människorna, känns inte det lite som att man fiskar lite efter att de här människorna ska bli igenkända? Ja, sådär. Anledningen annars spelar det väl ingen roll. Det spelar väl ingen roll hur en människa ser ut i det sammanhanget. Det kan ju säga att vilken gubbe som helst med vilket namn på som helst. Och sagt att det var den människan. I så fall. Men är inte det lite lacho? I sådana här hemliga sammanhang. Man kan säga så här. Det tyder inte på någon större underrättelsetjänstmässig genialitet i alla fall. Det kan vi säga. Och med avseende på summorna det här handlar om, så vet jag inte om det här är... Ja, ska man lita på den här typen av... Ja, det ska man naturligtvis inte. Ja. Och ja, nu är det fortfarande flera år innan ubåtarna är klara då. Men högst upp i Saab Kockums nybyggda kontor i Karlskrona sitter redan Lars Dossman och tänker på nästa steg alltså. Här uppifrån är en strålande utsikt över varvet och hela inloppet till Karlskrona och sträckan bort mot Aspö. Han sitter med ett upprustat varv, men också med ett affärsområde som behöver öka lönsamheten och förhoppningsvis kretsar bland annat kring att sälja ubåtar till andra länderna alltså. Och man spekulerar om inte Nederländerna ska köpa lite, och kanske, ja, Saab Kockums är i farten där nu, men ja, det får vi se då om 2-3 år, säger man sådär. Och vi kan väl dra en liten gissning på att det här med svenska försvaret och den här verksamheten, det är nog lite av ett spel för galleriet inom ramen för den här stingoperations
baserade folkbildningen. Alltså folk ska förstå vad det här är för någonting. Det här är ju liksom ingen seriös verksamhet för ett enda öre någonstans. Det finns ju de till och med som handlar, kallar det för socialbidrag till familjen Wallenberg. Och det kanske är lite dramatiskt och så, även om det i princip det handlar om. Alltså, samhället bidrar i den meningen. Ja, ett annat hopp är naturligtvis Kanada då, eller Five Eyes är ju alltid det. Australien har ju redan köpt alltså, men ett annat hopp är Kanada och som drar en upphandling av ubåtar hos Australien förstås då. Och de har överraskande gjort en tvärvändning och vill nu ha stora atomdrivna ubåtar istället. Ja, ja, sånt gör inte Kockums, men beslutet går mot atomdrift gör att de nya ubåtarna dröjer såklart. Då kan man tjäna en hacka på uppdateringarna, för det var som sagt inte som när man köpte programvaran att uppdateringarna följde med i någon stor utsträckning i alla fall. Beskedet är rätt tydligt. Ja, Saab tillverkar ubåtar enbart för att svenska riksdagspolitiker bestämt att vi av säkerhetspolitiska skäl behöver ha en egen ubåtsproduktion. Som Saab-chefen ser det så får vi då också betala för det. Alternativet vore att köpa till exempel från Tyskland eller Frankrike eller strunta ubåtar som Finland och Danmark gör. Men om Saab ska ha kompetensen att bygga ubåtar måste de också regelbundet komma nya beställningar som håller personalen igång. Och även om det är mycket jobb kvar med de nya ubåtarna, har de ingenjörer som arbetar tidigt i processen snart jobbat färdigt med dem. På teknikområdet måste vi få nya utvecklingsuppdrag för att hålla kompetensen uppe. Och det krävs beslut rätt snart alltså. Och då får ju de här människorna så kallar det här för någon form av jävla social verksamhet. Ja, men frågan är om krig och elände ska vara motivationen till det här socialbidragsgivandet. Nej, jag är inte säker på det. Vilket skulle ge fan i att hålla på med den här skräckporren, skrämselpropagandan hela tiden. Det kunde ju ge vissa utvecklingseffekter som förmodligen väldigt många människor skulle uppfatta som, ja, om inte halvhyfsat bra så ja, i alla fall acceptabla. Det tror jag. Mm. Jaha, frågan är hur många ubåtar som behövs framöver, och Sverige har nu 4 ubåtar. Om några år kommer 2 nya i Blekingeklass samtidigt som den äldsta ubåten Södermanland fasas ur då. Och tidigare utredningar pekar på att det kan behövas ytterligare 2 nya ubåtar, men det var långt innan Ryssland drog igång krigen mot Ukraina och Sverige ansökte om medlemskap i NATO. Men se där, ja. Men det finns också stort behov av andra nya ytfartyg alltså. De nuvarande Visbykorvetterna ska till exempel rustas upp och få luftvärn, och då hoppas jag att ni reagerade. Va? Vad sa du? De ska rustas upp och få luftvärn. Hallå, ja? Ja, precis, ni hörde rätt. Mm. Men vad säger det om den här verksamheten egentligen? Att den är seriös? Att det syftar till det allmännas bästa? Att det handlar om strategisk och taktisk militär förmåga? Eller handlar det om enskilda vinstmaximeringsintressen? Vilket kan det vara här nu egentligen? Mm. Vi är nere på nivån där man nästan säljer båtar utan motor. Mm. Av miljöskäl. Så, men vi har ju båtar i alla fall. Ja, och det handlar förstås inte heller bara om marinen. Allan Widman då, som har hållit käften hur länge som helst och har en trovärdighet som är, ja, mindre än hans intelligenskvot, som ändå bara är strax i underkant av hans skonummer. Och han har hållit på i en evighet i det här, och som ordförande i riksdagens försvarsutskott och så vidare. Han betonar att nu, när försvaret nu får betydligt mer pengar och ska anpassas till NATO-medlemskapet, då är andra områden mer prioriterade. Inte bara rakt, och det måste åtminstone se ut som någonting, det inte går direkt in på SCBs konton. Alltså det kommer se helt oseriöst ut alltså, ja. Framförallt krävs mer arméförband som kan eskortera och skydda de förstärkningar NATO kommer med i ett krisläge. Ja, vi säger väl det, Allan. Han behöver ju inte spela det, så att säga. Mm.
Det är också väldigt dyra system och risken är att de då tränger undan andra viktiga försvarssatsningar. Min bedömning är att svenska politiker och myndigheter fortsätter med det här tills de ser att det inte håller längre. När det inträffar när något projekt blir så dyrt att det är uppenbart för alla att det är en gökunge, säger Widman. Ja, så allanskt av honom. Ja, dit har de inte kommit än utan muskel laddar man in chefen Eva Skog Hastlund för alla beslut som väntar. Den 1 november ska till exempel försvarsmakten ha talat om hur de tycker att svenska militära roll i NATO ska se ut, och då är det mellanårsval i USA om 2 dagar. Ja, jag vet inte jag hur det ser ut då. Det vet inte de heller, tror jag. Jag vet mer än vad de vet i den saken. Jag är rätt säker på. Ja, vår nya roll är att göra mer av det vi redan gör. Ingenting. Bra att veta i alla fall. Vi har unika förmågor för vårt närområde som ubåtar, amfibieförband och minröjning. Där kan vi samarbeta mer mellan de nordiska länderna och komplettera varandra. Och ja, det är jättespeciellt alltså. Och de 2 nya ubåtarna som är på gång i Karlskrona verkar också spela en extra viktig roll för marinen framöver. De får till exempel bättre förmåga till kommunikation under vatten och kan samarbeta mer med ytfartygen alltså. Och det här är ju speciellt. Alltså, de ska kunna ha både luftvärn och markmålsrobotar som når långt alltså. Det är inte 1950 år, gumman. Det är ju inte det alltså. Hur kommer det sig att man har glömt det här? Är inte det lite... Hur var det med den där jävla Göta Lejon förresten? Vad användes hon till? Hjälpte inte hon till vid någon... Ja, sån där som djupa staten håller på. Jo, någon revolution var det. Så var det, så var det. Ja, ja, det var ungefär som när Iowa låg utanför Beirut, va? Var det inte så? Jag tror det. Och det bara regnade in granater på mellan 1500 kilo och 2 ton. Ja. Det var ju rejäla grejer som kom. Det är inte så lätt att vara uppkäftig då. Ja. Man kan väl säga så här, ubåtarna betyder oerhört mycket. Bara att vi har ubåtar gör att en motståndare aldrig kan känna sig säker. Nej, just det, nej. Nej. Mm. Och även, ja, nu har vi bara 2 då, men var 2 byggs om, men ändå alltså. Mm. Precis, alltså det tar hela, och vad som backar upp det här sen då, och man sätter in, det är ju fantastiskt alltså. Vi har unika förhållanden i Östersjön och det är därför våra ubåtar också är unika. Det är inte lätt för något annat land att förstå det här området. Nej, och det kanske försvarsindustrin är väldigt tacksam för, skulle jag vilja påstå. Mm. Visst, absolut, det är jätteknöligt att jaga ubåt i Östersjön alltså. Det är massor med jävla småöar kring Stockholm. Mm. Och det är temperaturskiktningar och, vad ska man säga, ett hydrofoniskt klimat som liknar apskit alltså, i och med de här skiktningarna till exempel. Ja, fast det går ju inte att komma undan ifrån då att ubåtarna är rätt dyra. I princip handlar det om 7 miljarder kronor styck alltså. Ja, det är mycket pengar, men man måste också se till vad vi får och vad det skulle kosta om vi köpte från utlandet. Det skulle bli väsentligt mycket dyrare, säger Eva Skog Hasslum. Och ja, det är ju som det är det här alltså. Vi måste ha en privat försvarsindustri alltså. Sen måste hon avsluta intervjun. Tiden ute och parkeringsplats ute på sommarvärmen med Muskelbasen väntar. Där väntar Lars Tossman i spetten för delegation från Saab Kockums och FMV. Det blir en rätt tydlig bild av hur nära banden är mellan stat och näringsliv på försvarsområdet. Eller kanske snarare hur flytande gränserna är. För strax innan har Eva Skog Hasslum också pratat om hur stor nytta försvaret har av att kunna utveckla nya produkter ihop med inhemsk industri. Men det stannar inte där. Vi har mycket kontakter med Saab. Och den större delen av vårt underhåll ligger hos dem. Vid en krigssituation med höjd beredskap är det väldigt viktigt att ha en egen industri som kan serva oss. Ja, men den ska naturligtvis vara enskilt kontrollerad och vinstmaximerande. Det är inget problem med det. Det är ungefär som att ha banksystemet, kan man säga. Och om det dessutom är samma ledande parter och intressen inom de här sfärerna, då är det illavarslande. Hur fan går det med försvaret egentligen? Vem kontrollerar vad här?
Vem kontrollerar vad där? Ja, det är ju lite eljest skulle man väl kunna säga faktiskt. Det är väl inte så mycket att be för egentligen. Och ja, vi har väl en del att ta tag i så mått. Alltså det här sitter ju naturligtvis intimt kopplat till det här med den här Jens Christian Hauge. Och så vidare. Och ja, den här Volvo-bilen. Alltså, kom igen nu alltså. Det här är inte långa hopp. Det är samma gubbar alltså. Det är samma bolag hela tiden. Det är samma intressen. Vi kan följa det bakifrån när Fred Flinta och Barney var i stenbrottet och jobbade till nu ungefär. Och säga vilka gubbar som gjorde vad den där. Mm. Vi kan förklara det i sak. Vi kan leda det i argument. Vi kan skapa en logisk kedja. Mm. Men det duger inte för alla. Det måste vara kasarmaffian. Ja. Ja. Och USAs nya chiplag kommer att undergräva globala leveranskedjor. Och den nya Chips and Science Act som antagits av USA för att stödja de lokala tillverkarna av halvledare kommer att störa globala leveranskedjor och hämma internationell handel, vilket Kina starkt emotsätter sig, sa den kinesiska utrikesministeriets talesman Wang Wenbin på onsdagen. Och USA uppger att lagen syftar till att öka konkurrenskraften för amerikansk teknik och halvledarproduktion. Men denna lag ger enorma subventioner till amerikanska företag som tillverkar chips och introducerar en differentierad policy för industristäder. Jag vet inte. Vad kan det vara egentligen syftet? Kan det ha att göra med den djupa staten, tror jag? Kan det vara det? Det är ju ett problem när krigsmaterielindustrin sitter så där intimt sammanknippad med statsförvaltningen. Det blir ju problem alltså. Det blir korruption. Det blir institutionaliserad korruption. Och helt jävla säkert, och det är hugget i sten, så kommer vi att få se prov på mer korruption än vad vi kunde föreställa oss i vår vildaste fantasi i den tid som nu kommer och som ligger framför oss. Det finns ingenting att diskutera i så motto. Det är vad som ska upp till ytan. Och Sverige har alltså inte varit något moraliskt föredöme. Och det är därför vi är en humanitär stormakt. Det globala samvetet och allt det här. När det i själva verket är, ja, det är flickan med draktatueringen. Mm. Det är vad Sverige är. Det är Sveriges moral. Ja, ja. Så det finns goda utrymmen till förbättringar helt enkelt. Det kan vi i alla fall vara glada för. Och det går ju alltså väldigt bra för den djupa staten nu överallt. Och valsäkerheten är nästan obefintlig. Systemen och processerna som finns är som en schweizrost. Ja. Pro VNV certifierar röstningsmaskiner över hela landet men gör inget bra jobb. De har inte resurser till det. Var de än gick fick de fullvärdigt motstånd när de ville titta på röstningssystemen. Riksbegränsande revisioner är en fasad på det sätt det görs. Lösenordet för tillgång till röstsystemet i Michigan, New Mexico var 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och du kan komma åt alla administrativa menyer. Du kan gå in dagar efter ett val och lägga till röstsedlar, justera tiden och skriva ut. Denna förmåga bör inte finnas i systemet givetvis. Microsoft SQL programvara hittades i Michigan, New Mexico och Arizona. Det behöver inte finnas där. Den kan nås utan lösenord och du har nycklar till kungariket. Du kan vad du vill med data och ändra vad du vill med SQL. Ja, transparens måste finnas där allt registreras. Den enda plats som röstsedlar kan associeras med väljare är vid vallokalen. I Maricopa County, Arizona var alla valurnor oförseglade när de lämnades till revisorerna. I Maricopa County fanns det 263 000 korrupta bilder av de här valsedlarna som inte heller nämndes av revisorerna där. Biden fick vinsten med 10 000 röster. Ja, det saknades 21 000 röster i Maricopa. Ja.
I New Mexico uppdateras den mjukvaran som var certifierad, vilket inte är meningsfullt. Och i processen raderar de, ja, 2020-projektfilen. Ja, det fanns högvis med röda flaggor från systemrevisionsarbetet alltså. Ja, det här är USA och det är nu. Det här kommer fram. Är det bra? Ja, det är bra. Det är bra. Svenska valet. Ja, vi är ju där vi är. Vi är väldigt långt framme i en del avseenden. Som till exempel där med Eriksson. Och det i och för sig kan man ju säga. Då borde ju det leda till att det där med valet, innan vi vet att det här liksom, då gör vi bäst i att inte delta och legitimera den här typen av verksamhet. Innan dess att vi vet att det här är så att säga hållen i en viss tukt ordning. Herrans förmaning kort sagt. Men innan dess gör vi nog bäst så att säga att hålla oss lite svala. Mm. Men hur det blir, ja, det återstår att se. Alltså, men som sagt, senast den 3 november så kommer det ju bli saker som händer. Mm. Men frågan är alltså om det inte kommer tidigare. Inte om, kanske om den amerikanska militären går in innan till exempel då, i det här. För det verkar väldigt allvarligt det här med om FBI har suttit och snackat med någon annan och så vidare. Den här kontra terroristchefen där, alltså Schrock, jag vet inte, men det verkar inte så bra. By the way, alltså, vad blev det av Trey Gowdy? Skulle han kunna fylla en roll framgent i det här, som åklagare kanske, jag vet inte. Han är i alla fall inläst på en del av de här sakerna. Det, jag tror det är så i alla fall. Eller är det inte det? Har jag fel där? Ja, det får vi se. Det får vi se alltså. Ja, USAs justitieminister Merrick Garland har ju bekräftat att han personligen godkände räd mot USAs förre president Donald Trump. Och det är ju kanske konstigt det här alltså. Mm. Man säger att man sökte sekretessbelagda kärnvapendokument. Vad är det konstigt alltså? Ja, vi får ju verkligen se vad det där är för någonting. Ja, det är jättekonstigt alltså. Och människor som håller på då och säger det här är vänsterextremister och så vidare. Ja, det är människor som håller på med höger-vänster nu. Det är människor som uppenbarligen förnekar den djupa statens existens och förekomst. Så kan man säga. Den djupa staten har inga preferenser på det sättet. Den använder höger och vänster som kulisser för att driva sin egen agenda, nå sina egna syften, nå sina egna mål. Mm. Och folk som håller på med, jag vet inte, retoriskt ställd fråga är ju liksom om de vill att folk ska lyssna på det där, för det är vilseledning, ja. Ja, det är därför. För så dum i huvudet, det finns ingen anledning att alla människor klarar av att förstå vad det här är för någonting. Det är bara så alltså. Ingenting annat helt enkelt. Klart. Så. Ja, ja. Spännande, spännande alltså. Jaha. Kravet på ID-kontroller vid resa med passagerarfartyg förlängs alltså. Och det kan man ju säga är lite lustigt. Och det här med, ja, handlar om det svenska rättssystemet. Ja, det kan man säga. Så här, det är väl århundradets understatement rent ut sagt alltså. Och jag vet inte, de här passen, är inte det konstigt också? Handlar det om röstlängden där förresten? Ja, vi måste kunna säkerställa ordning och reda och att fartygen har kontroll över vilka passagerare som finns ombord. Det är viktigt för att kunna garantera säkerheten i sjöss, säger infrastrukturminister Thomas Eneroth, som är infrastrukturminister och säkert inte vill vara det alltså. Jag tror inte ens han vill vara kvar i politiken, jag tror Thomas har ett förflutet som han ska göra upp med. Och det syns föreligga överhängande risk för att det här förflutna inte är så smickrande alltså. Jag bara fick en ingivelse av det. Att det kommer att bli så. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Ja, ja, det var under våren 22 som kravet på ID-kontroller skärptes för resor med passagerarfartyg så att passagerare alltid ska styrka sin identitet. Tidigare krävdes kontroll av ID-handlingar enbart om det fanns skäl
att anta att uppgifterna som lämnas var oriktiga. Reglerna om utökad ID-kontroll förlängs nu till och med 31 december 22 och gäller som tidigare både till och från Sverige. Mm. Är det så att det finns en massa människor, alltså individer, som i den här typen av personidentitet alltså seglar under, vad ska vi säga, tagen flagga i en eller annan omfattning, kanske till och med fler alltså. Så kan det vara, så kan det vara, ja, precis. Jaha. Och ja, det är ju liksom som det är nu här, och många tycker ju att det är inte alls så det är, och ja, vi får väl se hur det är snart. Och det kan ju vara lite roligt för många att få uppleva, ja, så att bli tillrättavisad. Kanske har lite masochistiska drag där, många. Har i alla fall goda möjligheter att utveckla dem. Så, faktiskt. Ja. Och ja, man får, ja, det där vet jag inte ens om, ja, som sagt. Kontroll över information är då i runda slängar 80% av det moderna kriget, och Ericsson kontrollerar telekominfrastrukturen i 184 länder. En otrolig slump alltså. Och Donald Trump pratar om en djupt intrasslad fiende som kontrollerar den stora majoriteten av kommunikationen. Det är ingen som får liksom någon association. Det kan ju vara dem ju. Det kan inte vara, nej. Ja, ja, vi får väl se. Vi får väl se, som sagt. Det är bra att tänka på, helt enkelt. Jaha. Och det här med Donald Trump får vi nog säga är en ordentlig vågdelare just nu. Eller vattendelare. Det är, kommer nu, helt enkelt. Och jag vet inte. Ja. Världen tittar medan vårt land dras närmare det lägsta som har varit. Alltså. Ja. Release the documents alltså, säger Donald Trump. Då behöver du inte vara så långt bort. Han kanske har kopior. Mm. Man vet ju inte. De är ju avklassificerade. Så. Ja, ja. Det är ju så. Och valet 2022. Där säger man så här. Vill ADHD-testa samtliga barn i utsatta områden. Ja. Det är ju speciellt. Vad är det här för någonting egentligen? Vad är det opinionsbildningsmässiga syftet bakom en sån rubriksättning? Det kan man ju ställa sig frågan. Vad kan det vara? Mm. Vem skriver de här diagnoserna? Med vilket syfte egentligen? Mm. En indelning som folk tror äger någon grund. Av vilken anledning? Liksom? Mm. Man uppvisar ett beteende. Alltså. Ja. Man uppvisar medicinska och biokemiska olikheter. Ja. Mm. Ringer inga klockor? Nej. Nej, men det kommer att göra alldeles snart. Det kommer det att göra. Var så säker. Och Sverige har utlämnat en man till Turkiet faktiskt, som var segerfärd, och kan säga. Men jag tror inte vi ska dra så stora växlar på det än alltså. Det är nog så att det ingår i det här spelet helt enkelt. Och jag tror vi har sagt det någon enstaka gång. Recep Tayyip Erdogan, han känner nog Vladimir Putin alltså. Lite grann i alla fall. Inte nödvändigtvis mycket, men något lite tror vi faktiskt han känner till honom. Man känner till namnet. Som därav namnet som vi känner, eller som så kanske. Mm. Ja, ja, som sagt. Jaha, och Birger Schlaug har nu, ja, börjat prata om pengar här. Ja, jag vet inte faktiskt vad jag ska säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är dags nu, eller vadå?
Men inte tidigare. Det var bättre att sitta i morgonsoffan då, kanske. Mm. Kan jag tänka mig. Att du tyckte. Mm. Jag vet inte. Jag pratade med Birger en rätt lång stund om de här sakerna. Men ja. Han får stå vad han, för vad han har gjort. Och sen blir det bra med det liksom. Och vem vet, tycker Conny. En vacker dag kanske han tar upp skuldmättanden också. Som sagt, det kommer ju bara så långt. Så det är klart, det är ju lite sarkastiskt från min sida det här. Jag säger inledningsvis angående Birger Schlaug. Och det är klart, det ser ju jävligt klent ut alltså. Att börja prata nu om det här med bankerna, skaparna av pengar. Och inte ta upp vad som egentligen är det grundläggande problemet i det här med systemet i sig blir skuldmättat. Och om nu då, ja, om de gav alla pengarna till staten sådär då. Eller fick en liten slant för sitt arbete då. I den meningen. Mm. Ja, fine. Alltså, ni förstår vad jag menar. Det skulle man väl kunna liksom, ja, åtminstone diskutera det rimliga i. Men nu är det ju liksom inte ens det som är. Det är ju inte på banan. Och menar han att han nu håller på taktmäter då? Nej, lägg av nu för fan. Alltså det här är, den frågan i sig är ju inte intellektuellt död sedan fan en evighet tillbaka alltså. Det är inte så att jag sitter och skriver fingrarna av mig för att skriva monetärmekaniska essäer på bankprosa. Den tiden har gått. Det var länge sedan alltså. Ja, så. Ja, det är som det är. Och ja, det här med ADHD-test, ADHD, det är ju som det är. Och Ritalin är vad det är och så vidare. Så där. Och ja, vi får väl se, helt enkelt. Det kommer ju att kristallisera ut så här. Och det är enskilda vinstmaximeringsintressen och det sitter ihop med samma. Och så är det alltid. Och världen står på randen till nukleär katastrof alltså. Och ja, jag vet inte. Det där är lite sådär, behövs ett scare event för folk ska vakna? Ja, det mest läskiga för en svensk är naturligtvis att bli av med sina pengar. Så. Det är bättre att dö. För då har man åtminstone dött med pengarna. Mm. Alltså folk är beredda att dö för pengar. Det säger något. Det är ungefär nivån på det här. Det är samma nivå som på det här med försvarsindustriföretagen och staten. Det är samma intellektuella nivå på i princip allting. Även där konvergerar allt, blir rätt. Sådär. Ja, faktiskt. Och Don Bongino är pigg på att kampa på, och det är Donald Trump också. Och ja, man står nu i någon form av UFA då. Utgångsläge för anfall alltså i det här. Mm. Allting är upplagt. Pjäserna är utplacerade. Opinionen bedöms nog vara i stort på plats. Det är fantastiskt. Det måste man ju säga. Och det här förstår man från den djupa statens sida, att det här håller på att gå käpprätt åt helvete. Och som om EU inte hade tillräckligt med interna problem, så utan att FN blandar sig i alltså. Och de har ju det gemensamt i alla fall att ingen av dem ska finnas kvar i sin nuvarande form av tappning. Det kan man ju säga. Mm. Så det kan de ju göra gemensam sak i det då kanske. Ja. Ingenting är ju planerat, och reformeringssplittring är det förstås inte tal om, för då skulle ju någon ha sagt något alltså. FN reagerar på ryskt visumförbud. En talesperson på FNs generalsekreterare sa att organen motsätter sig diskriminering. Och det har man lagt sig i då Estlands beslut att förbjuda ryssar med Schengenvisum utfärdade i det baltiska landet. Där talespersonen för FNs generalsekreterare Antonio Guterres på torsdagen sa till journalister att organisationen är emot diskriminering. Alltså länder har rätt att implementera sin egen visumpolitik, sa Stefanie
Dujarric, det talsman för Guterres, till journalister vid en nyhetsbriefing när han ombads kommentera Tallinns senaste drag. Han tillhörde dock att organisationen var emot diskriminering. Vi är emot diskriminering, men jag kommer inte att börja kommentera varje skämt, sa han, och vägrade utveckla det här ytterligare. Det bekräftar om FN anser att Estlands uttalanden är, eller politik är diskriminerande. Och ja, och hon har ju sagt då, den här Kaja Kallas, att tidigare i alla fall, att besök i Europa, att det var ett privilegium och ingen mänsklig rättighet för turister då. Ja, jag vet inte. Det är ju liksom på temat stört löjligt nu alltså. Mm. Samtidigt som svenska medier torgför att gränserna mellan försvarsindustrin och statsmakten är obefintliga. Jag menar, alla de här FRA-historierna då, teknologin där. Vems teknologi är det där egentligen? Är det försvarets teknologi? Vem äger telekominfrastrukturen? Mm. Eller rättare sagt, klarar man sig utan transmissionen? Växlarna? Nej, det gör man inte. Det är hela grejen. Det är hela grejen. Ja. Och kan man ju tycka vad man vill om. Faktiskt. Och att man skjuter in direkt eld på den här Zaporizjzja kärnkraftverket. Och ja, vad ska man säga? Är inte det speciellt? Vem fan är det som skjuter? Har vi sagt i årtal nu, men en bra stund i alla fall. Det där är ju jättekonstigt alltså. Ja. Och det här är ju lite sådär eljest då med Omnis analys i det här sammanhanget. Det får man väl ändå säga någonstans också. Det är Merrick Garland och så vidare. Mm. Omni är svåra. Fast ändå inte. De är en del i folkbildningsprojektet alldeles säkert. Frivilligt eller inte. Det vet vi inte riktigt än. Det kan inte vi liksom bara kategoriskt uttala oss om. Men det ser ju ut som de skulle spela det här på det sätt man ska. För utvecklingen går faktiskt framåt. Och som sagt, det här med... vad hände med de här 30 miljoner sidorna som Obama släppade iväg där och skulle digitalisera? Det blev ingenting. Mm. Men Obama, hur är det egentligen? Det här med Michelle Obama och barnen och hej och hå liksom. Alltså, verkar inte precis som att man har alltså, och sen den här hyperpopulariteten, verkar inte som att den djupa staten har valt ett rätt så fett bete. Men vad fan, han utsåg Michael Flynn 2 gånger, det är lite dumt gjort. Jag vet inte 30 miljoner sidor är det hållhakar de då, tror jag. På resten. Kan det vara det? Kan det vara därför man säger Obama in the basement? Fast man inte vet om att han har dem där då. Ja, kan det vara. Det kan ju vara så. Ja, man får vara försiktig med vad man önskar sig då. Numera. Jaha. Hultqvist utesluter inte att Sverige kan tillverka vapen åt Ukraina, alltså att svensk krigsmaterielindustri, eller vad menar egentligen Hultqvist här? Alltså, Hultqvist utesluter inte att Sverige kan tillverka vapen åt Ukraina. Ja, men Sverige har väl ingen egen försvarsindustri? Den är ju enskilt kontrollerad, eller har Hultqvist missat den detaljen? I SVT samma dag som den här artikeln om ubåtarna i SVD. Har de slutat kommunicera med varandra här nu? Strategerna. När det kommer till opinionen och folkbildningen. Deras typ av folkbildning alltså. Ja, de verkar ha gjort det. Det verkar inte bättre alltså. Sverige kan tillverka. Är det något gammalt statligt gevärsgjuteri eller så som ska dammas av? Nej, jag vet inte. Konstigt alltså.
Det här enorma slukhålet i Chile. Det där, Chile, det var ju där den här Göta Lejon båten som sköt in på stan då. Ja, som vi talade om tidigare. Ja, just det. Ja, det var ett slukhål där som fortsätter att växa. Det är 200 meter djupt och ja, det var 35 meter brett tror jag. Kan ha orsakats av en gruva. Och inte vilken jävla gruva som helst. En Lundin mininggruva. Nu har vi ju rätt så, så att säga taktfast salig hädangång i den familjen. Och det är inte utan att man slås av tanken att det är lite som på amerikanska medier då. Att många kommer att välja att avsluta sina dagar i samband med vad som nu kommer i dagen av ljuset från verkligheten. Men så kan det nog vara faktiskt, det kan man tänka sig. Det är ju lite så halvsega prylar. Och jag tror att de exekutivorderna som Donald Trump har skrivit, de kan ha spelat en roll i den meningen. Alltså att det är ju faktiskt rätt så förbjudet att ja, de här Ericsson-cheferna till exempel och Fiskögat och med Karimova och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare i all jävla oändlighet. Och om det avlyssnas dessutom då sedan länge tillbaka nu. Det här är en stingoperation, om det är det alltså. Om ifall att det här inte bara händer ändå liksom, att de här exekutivorderna faktiskt skrivna som de är skrivna. Och då är det helt utan anledning givetvis, för det är det bara liksom för att underblåsa myten om det här alltså, eller något, jag vet inte fan. Men, eller vad det kan vara. Hur är det här egentligen? Man blir lite uppspelt när man tänker på det där. Liksom, att folk måste ju komma på det här när som helst. Tycker man ju. Ja, men i alla fall. De kommer ju komma på det här. Vadå? Han sitter väl för fan inte och skriver de här exekutivhårarna. Ja, för länge sedan. Och sen, då har inte bäring på någonting verkar det som. Och nu när det tycks skulle kunna ha bäring på ja, allting som händer nu då. Ja, då är det inte så att det här är ingen stingoperation och det är inte planerat någonting heller. Det bara råkade bli just så som han hade skrev att det skulle kunna vara bra att ha de här exekutivorderna till. Det är jättekonstigt. Det blev liksom lite turgrejigt sådär för några och lite oturgrejigt för några andra liksom. Sådär. Jag vet inte. Jag tror att det är bra. Jag tror att det är bra. Ja, ja. Jaha, och underlivsporslinet tycker att Kamalis är ett jävla klipp här igen. Alltså. Och jag vet inte om det är det kanske säkraste sättet att... ja, han sitter ju lite pyngligt till alltså helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? I Expressen här har man då Heineck Pallas då. Trumps propaganda har aldrig varit farligare. Och det får man väl säga... Den här artikeln är ju speciell, för att uttrycka oss lite fredagshovsamt, lite myshovsamt kanske, innan det går hem alltså. Den apokalyptiska video Donald Trump släppte efter FBIs räd mot hans hem i Florida, Mar-a-Lago, får mig att tänka på naivare tider. Det heter mer naiva tider, din dumma jävel. Ja, det är mest... Ja. Mer och mest komparerar man det. Alltså. Naivaste tider, det heter inte så. Jaja. Det fanns en period under den amerikanska presidentvalskampanjen 2016 när den första impulsen hos många hade varit att håna och förlöjliga en produkt som den 4 minuter långa filmen sannolikt att betrakta som en slags kampanjvideo för Trump då. Ja, de svartvita bilderna där regn sveper inom grodperspektiv på elledningar och oljetorn medan Trumps sorgliga stämma låter meddela att vi är en nation som håller på att misslyckas. Medan lika olycksbådande som burkigt åskdunder rullar fram i fonden, elpriserna är lika höga som inflationen och bristen på olja gör att USA, detta en gång great rike, ja, kryper för Venezuela. Sedan 2 år tillbaka respekterar världen inte USA, nationen har blivit ett skämt. Att Trumps självinsikt är lika låg som analysförmågan hos dem som fortfarande 2021 avfärdade hans angrepp på demokratin med mysbyxteorier, det är välkänt. Problemet är, vilket gör det här till det värsta stycket
Trump-propaganda vi har sett i tajmingen. Tillståndet för dagens amerikanska samhället. Jag rättar upp texten efterhand som jag läser, kan jag tillägga. Jag tycker det är lite, ja, det är kanske ägnat någonting också. Man skriver inte så här dåligt som den här gör alltså. Mm. Ja, amerikanska kampanjvideor har en tradition av att pendla mellan strängmusiksocker strött över vajande stjärnbaner och attacker på motståndaren. En klassiker är Lyndon B. Johnson kampanjen 64 som zoomar in flickebarns öga där vi ser atombombsexplosion. Vi måste älska varandra eller så måste vi dö. Richard Nixons lag och ordning från 68, ett potpurri av upplopp och demonstrationer med obehagliga psykedeliska ljud, står inte långt efter. Det är till filmer som dessa Trumps video säljer sig, men i ett läge där man har större anledning att oroa sig för konsekvenserna för USA. Trumps ödmjukhet, det faktum att han ser mindre ut som en frammejslad diktator och mer som den gamla mannen är, ger kalla kårar. När Trump förlöjligade sjuka och attackerade pressen så gjorde han det från en position av spelad styrka. Här förenar han sig i sin kropp och sitt tillstånd med det Amerika som är ett sårat djur, med att USA är ett sårat djur. En plats där demokraterna har politiserat departementen, där pressen inte är fri, där det fria ordet har tystats. Klipp till Trumps inaktiverade Twitterkonto. Han talar om att vara under belägring. Ja, som sagt, ja, det är ju en stingoperation, eller så är det ju inte det. Det får man ju säga. Att amerikanska reklamfilmer, politiska och andra, samspelar med Hollywoods genregrepp är ingen nyhet. Trumps video för med sina solglasbryggade agenter i första klippet tankarna till konspirationstrillers. Men tv-tittaren kommer också att tänka på den aktuella tv-serien The Boys, Amazon Prime. Serien är skickligt gjord parodi på dagens USA, ner till drift med Trumps kampanjmöten. Sedan har utvecklingen blivit allt mörkare. Och sättet som serien skildrar hur och när narcissistiska sociopater i maktposition blir som farligast är tyvärr kusligt på pricken. Att släppa videon, troligen förberedd för ett sånt här ögonblick då den ska ha maximalt polariserande genomslag direkt efter räden, ett snilledrag av Trump. Oh. Och motståndet kunde inte räkna ut. Nej. Men då kanske det är så, ja. Mm. Ja. Budskapet är inte bara det som följer när filmen tonar ner från svartvitt i färg och musiken från moll till dur. Att USA med Trump kan bli great again. Ja, det är också att de ger sig på mig och därmed på er, på USA. Efter det den twittrar tongivande Trump-anhängare om krig. Representanthusens republikanska minoritetsledare Kevin McCarthy påstår att justitiedepartementet har blivit ett politiskt vapen. Jaha. Videons avslutande budskap, the best is yet to come, ska sannolikt tolkas som att Trump snart meddelar sin kandidatur till valet 2024. Och den som vill håna de apokalyptiska brösttonerna eller förlöjliga mysbyxorna denna gång ska minnas att vi nu har bevis för att starka suggestiva känslor från Trump tillsammans med ett republikanskt parti i fritt fall redan har lett USA till tröskeln på statskupp en gång. Ja. Fast nu är USA mer polariserat och Trump-anhängarna är lika apokalyptiskt radikaliserade som videon. Ja, Heinrich Pallas är författare och medarbetare på Expressens kultursida. Ja, vad ska vi säga? Han måste ha gjort något förbannat dumt alltså. Så är det. Man hamnar inte där annars. Han kommer inte bli känd som, ja, något stort moraliskt föredöme. Varför friade svenska telekombolag från anklagelsen egentligen? Hela tiden i svenska med. Kan det ha funnits en tanke? Kan det haft med de här exekutivordrarna att göra? Kanske Sverige fick klart för sig att ända bak till fiskögat och Telia Karimova, Guldenar Karimova, så. Mm. Så har den här stingoperationen gått. Mm, på räls. Ja, och i princip varit öppen att se. Sen har ju vi svurit naturligtvis och sagt att det är helt idiotiskt. Det säger ju allt om det svenska rättssystemet liksom. Ja. Och det är ju gjort för att visa det. Som sagt, det är, att det är helt värdelöst. Alltså, det har vi sagt hela tiden. Men det vi inte har sagt,
det är att det kan ligga ett planeringssteg till bort. Mm. Hur ser de här exekutivordrarna ut? Hur ser de här företeelserna ut där de här svenska systemrättsliga eller rättssystemliga eller så utfallen kan komma till stånd? Kanske måste det till ett förmynderi i den meningen. För det här är byggt på ett sätt som aldrig någonsin har varit i närheten av att vara ägnat att gynna den svenska befolkningen. Det är liksom ingen svår tanke. Man får tänka efter nu helt enkelt. Det är inte förbjudet. Faktiskt. Jaha, och så länge stannar värmen och högsommarvärmen här för att stanna. Därför jag sitter i t-shirt fortfarande. Jag skäms att jag inte har klätt upp mig med kravatt och peruk och hela skiten. Så det blir extra skönt. Ja, inte ett ord om global uppvärmning eller mördarvärme. Alltså det är konstigt. Men app, en värmebölja sveper in i Sverige. I helgen väntas värmekulmen med över 30 grader. Och nu utfärdar SMHI en varning för höga temperaturer samtidigt i Aftonbladet. SMHI utfärdar värmevarning alltså. Det är ju lite sådär, samtidigt går de ut med det här nu. Liksom, inte det tjusigt? Är det någonting man vill säga eller? Det är ingen som reagerar. Jo, jag vet att det ska skoja bara. Så det. Och som sagt, den exekutivorden 138-18 som är utfärdad av Donald Trump den 20 december 17 är alltså viktig att komma. Det kan man säga. Och den här har förlängts då av Joe Biden dessutom då. Det kanske man ska fundera lite på, hur kommer det här sig då? Verkar vi helt dumt i huvudet då, om det är någonting som... Men det är inte planerat på något sätt. Är inte det? Ja, vi lär få se helt enkelt. Och hur slår de här amerikanska exekutivorden om den svenska staten och globalisterna som oligarkfamiljen Wallenberg och sådär? Ja, det är ju som det är helt enkelt. Och att svenska tillgångar är eller riskerar att bli frysta. Att Sverige har gjort brott mot mänskliga rättigheter som gör Sverige till någonting som skulle kunna vara i tillstånd av belägring just nu. Skulle det kunna vara så? Alltså den här Kearsarge där och då fick vinnarna nästa och så Kaknästornet där 18 och sen tappar de bort VMA-koderna och instruktionerna och bla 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 liksom så. Konstigt det där. Och man får nog säga att sen Donald Trumps tid alltså så har det ju varit en väldigt ökad militär närvaro i Sverige från amerikansk sida. Får man nog ändå tillstå. Helt utan anledning naturligtvis och utan uppsåt. Ingen planering, ingen strategisk planering framförallt. Och framförallt så är det ju så att Donald Trump inte har något samarbete med andra länders ledare som upplever att man har problem med den djupa staten och de intressen som verkar inom respektive land. Så är det inte. Men då kan ju någon vänligen tala om då hur det kommer sig att det är kasarmaffian. Och man kan ju säga så här att det vi beskriver det kan fungera alldeles utmärkt utan kasarmaffia. Medan kasarmaffia förmodligen fungerar lite begränsat bra utan det vi beskriver. Så det är väl dags nu kanske att komma in lite i matchen helt enkelt, släppa hörnflaggan. Umgås lite kommunikationsmässigt helt enkelt. Ja, det är ju lite sådär, och den här amerikanska konstitutionen som är, det kan ju bli lite tjurigt här vad det lider. Faktiskt.
Rättssystemet i Sverige är designat för att skydda bolag, förvaltningar och insynsskyddade stiftelser. För att upprätthålla och gynna ett fåtal som blivit allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja. Det är ju lite sådär alltså. Det här med att Biden har förlängt de här exekutivordrarna, det är ju speciellt. Alltså, hur kommer det drabba svenska storföretag alltså? När det kommer grupptalan i amerikansk rätt i det här. Ja, de blev ju stämda av några stycken nu i Ericsson där. Typ 500 stycken i alla fall. Ja. Det här är ju lite konstigt alltså. Ja, kommer vi ha något val? Ja, det får vi väl se. Men att det skulle ha någonting, vara någon form av moraliskt rättfärdigande verksamhet i det här som skulle leda till någonting bättre. Nej. Det kommer att finnas en förvaltning. Det är ingen som tror på att svenskarna har lärt sig tillräckligt mycket för att hantera sin egen tillvaro. För då hade vi inte befunnit oss där vi befinner oss. Då hade vi tagit oss härifrån själva. Så. Mm. Så, det är därför man kan vara helt säker på att det här kommer slå alltså. Och man kan väl läsa några rader i den här 13.818 då. Faktiskt. Jag, Donald J. Trump, USAs president, finner att förekomsten och svårighetsgraden av kränkningar av mänskliga rättigheter och korruption som har sin källa helt eller till väsentlig del utanför USA, så som det som har begåtts eller riktats av personer som anges i bilagan till denna förordning, har nått en sån omfattning och allvar att de hotar stabiliteten i internationella politiska och ekonomiska system. Och det är väl klockrent på den adressen, man. Kränkningar av mänskliga rättigheter och korruption undergräver de värderingar som utgör en väsentlig grund för stabila och säkra och fungerande samhällen. Har förödande effekter på individer, försvaga demokratiska institutioner, försämra rättsstatsprincipen, upprätthålla våldsamma konflikter, underlätta farliga personers verksamhet och undergräver ekonomiska marknaden. Det verkar vara en förstärkning av samma adressat på den också. Jag fastställer därför att allvarliga kränkningar av de mänskliga rättigheterna och korruption runt om i världen utgör ett ovanligt och extraordinärt hot mot den nationella säkerheten, utrikespolitiken och ekonomin i USA. Och jag förklarar härmed en nationell nödsituation för att hantera detta hot. Och jag bestämmer och beställer härmed alltså en massa saker då. Till exempel då, all egendom och intressen i USA som finns i USA, som hädanefter kommer inom USA eller hädanefter kommer inom ägo eller kontroll av någon amerikansk person av följande personer är blockerade och får inte överföras, betalas, exporteras, dra tillbaka eller på annat sätt behandlas med. Ja. Och sen har man plockat ner det här, så det finns liksom inte så mycket kvar att snacka om. Det är färdighaft nu. Och skrev man det här för så länge sedan utan någon som helst avsikt? Han tänkte, det här gör vi klart den här veckan och sen så skiter vi om att ta bort det där. Men inte nog med det, Joe Biden förlänger det dessutom. Det är liksom dags att växa upp nu här. Det är dags att släppa barnpyjamasen. Resa sig upp. Sätta på sig vuxenbyxorna helt enkelt. Ja, speciellt alltså. Och samtidigt så hände följande då, att kinesisk diplomat anklagar USA för att vara huvudanstiftaren till krisen i Ukraina. Alltså, Kina anklagar alltså USA för att vara den främsta anstiftaren i pågående konflikten mellan Ryssland och Ukraina som påbörjades 24 februari. Zhang Hanui, Kinas ambassadör i Moskva, sa i en intervju på onsdagen att Washington pressar Ryssland in i ett hörn genom att utöka NATOs militära allians och stödja styrkor som gynnar Ukrainas anpassning till väst. Alltså utöka NATOs militära allians, ja. Vilka är det då? Då blir de inblandade i det här. Varför uttrycker sig Kina? Ja, de är strategisk partner med Ryssland. Och Ericsson har mer pengar investerat i Kina än vad Kina har i Sverige. Jaha. Ja, men då så. Då borde det väl vara så kanske då. Vad vet jag? Vad vet jag alltså?
Som initiativtagare och främsta anstiftare av den ukrainska krisen fortsätter Washington samtidigt som inför oöverträffade omfattande sanktioner mot Ryssland att leverera vapen och militär utrustning till Ukraina, citerade Zhang, den ryska nyhetsbyrån TASS. Alltså just vad konstigt att han gör just det också. Ja. Zhang sa att relationerna mellan Kina och Ryssland har gått in i den bästa perioden i historien, kännetecknade av den högsta nivån av ömsesidigt förtroende, den högsta graden av interaktion och den största strategiska betydelsen. Vilken jävla lögnhals alltså. Det kan inte vara sant. Det skulle ju innebära att Ryssland och Kina samarbetar. Till och med gjorde en massa saker utan att tala om det kanske. För den västvärld som man här uttrycker faktiskt utgör deras gemensamma problem. Det är inte planerat, för då hade någon sagt något. Då hade det inte bara foliehatteriernas härförare i det här landet suttit här vid de jävla bokhyllorna och så. Och glott i den jävla kamera år ut och år in. Men så kan det inte vara som han säger. Det måste vara på ett annat vis alltså. Och nu kommer det alltså, det är Kassar-maffian. Ja, men okej. Okay. Det är som det är där. Man kan tjata länge som helst, det ger sig inte. De har någon anledning till att hålla fast vid det, fast det liksom inte kan vara så. Ja, ja. Och hur amerikanska regeringar efter varandra har förvandlat Kanada till ett försvarslöst land utan några policies, alltså det är någon politik alltså. Ja, jag vet inte, vi har ju redan pratat om Kanada och ubåtar, va, och jag tror vi har liksom en ungefär uppfattning vad de här exekutivordarna tar sikte på för något. Är det fortfarande många som tycker att det här är jävligt oklart vad det är som ska hända? Vi kan ju ordningen på de här grejerna kan vi i någon mån give or take lite grann på, men i det stora hela, vad fan kan det här landa i? Alltså, det moderna kriget består av 80% informationshantering och den här dolda fienden som är djupt intrasslad i hela strukturen, alltså, ja, och sen exekutivordern ovanpå det och sen det här ovanpå det, så liksom, allt det här sitter ju ihop och går att förklara varför det sker som det sker. Och alla kan se att det sker faktiskt så nu. Och det här agenda dit och dit och liksom... säkert. Säkert. Tänk att de missar det, de som liksom... Ja, skötte den strategiska planeringen för motverkan av den djupa staten. De missade helt schwabben alltså. Tänk att han gjorde det. Eller att de gjorde det, var ju konstigt ändå. Jag vet inte. Men det är ju det ena eller andra alltså. Man får säga så här, för det kan inte vara den här djupa staten och det här som vi säger. För då kan det inte vara något av det andra. Och då blir det ju jättetråkigt om man har torgfört det där länge. Det blir så trist. Ja, det får man ju faktiskt förstå. Det är ju sådär alltså. Jaha, varför pratar Miljöpartiet så lite om miljöförstörelse och vädermanipulering? Fråga Birger, till exempel. Ja, sådär. Jag tror faktiskt att det ska jag ge till Birgers försvar. Jag tror att Birger var nog ute, jag har hört att Birger var tidigt ute i det här med bankbekämpningen i och för sig. Alltså, så det får jag anses vara en viktig. Det var ju en handfast grej, vad jag har hört i alla fall. Men jag har inte tagit lagt någon större energi på det. Jag tyckte det var liksom komiskt detalj. Så det var finare att vara politiker under lång tid. Ja. Ja, ja. Och det här med separera elpriserna från exporten. Ja, man orkar knappt, men vi kommer tillbaka till det i alla fall. Där. Och, ja, vi får väl se när det blir så här dumt. Alltså. Och det finns ju det här... En annan exekutivorder i det här, det är den här 139-59 som är då, så att säga... Lite speciellt alltså. Ett litet exportberoende land vars humanitära stormaktskap bygger på att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kina sedan angelägenheter då sedan, ja, över 200 år då. Och Panda Electronics är ett bolag som ägs av den kinesiska staten och Ericsson. Ericsson har använt strategiska komponenter för sin 5G-utrustning från ett samriskföretag och de äger ihop med den kinesiska statsägda Panda Electronics alltså. Och ja...
det är ju då lite speciellt här, och det är ju med avseende på klassningar av länder och såna här grejer, så kan man inte med bästa vilja i världen se det som att det är anmärkningsvärt att Joe Biden inte agerar i saken. Fast ur perspektivet av att den djupa staten existerar och man faktiskt bekämpar den från olika håll, så kan man säga att då är det betydligt mindre anmärkningsvärt. Då är det helt säkert jävla bara, ja, jävligt uppenbart alltså vad det här är för någonting. Sådär då. Men det är ju liksom lite speciellt alltså. Och Ericsson har över 60 000 patent och har fler investerare gjorda i Kina än vad Kina förfogar efter i hela Sverige då. Ericsson ingår dessutom i en koncern tillsammans med ABB som kontrollerar stora delar av den kinesiska kraftförsörjningen och har sin, och som har sin datalagring i Kina i Huaweis moln alltså. Det här är ju jättesvårt alltså. Ja, det är ju märkligt alltså. Det är svårt att säga sådär alltså. Om man läser igenom de här exekutivorderna och konstaterar då att om han då så att säga har skrivit de här då, vilket man kan hitta på olika sidor då, att han har. Ja. Och ingen har ju bemött att han har gjort det här på så sätt att man säger att han har inte gjort, skrivit dem där. De finns inte. De finns ju i ett arkiv för sådana där då exekutivorder. Så det är inte heller så där uppe för riktigt för debatt i den meningen. Nej, det är det ju inte. Det där är ju lacho, att det kunde bli så konstigt. Det verkar precis som att det här är planerat trots allt alltså. Ja. Och inflationsprognosen visar att inflationen blir lägre då alltså. Ja. Ja, vad ska vi säga om det? Det är väl som det är alltså. Helt enkelt. Och i och med att man tar ställning i fråga om Ukraina, så anser man nu från rysk sida att Schweiz inte längre är en neutral stat. Faktiskt alltså. Och ja, Schweiz kan inte representera Ukrainas diplomatiska intressen i Ryssland eftersom landet gav upp sin neutralitetsstatus genom att gå med i sanktionerna mot Ryssland, sa det utrikesministeriet på torsdagen. Ja. Det där är ju lite konstigt. Hur är det då? Är det andra neutrala? Det är San Marino vi pratar om. De kanske drabbas av det där. Inga andra. Nej, jag vet inte faktiskt. Men det måste ju hända någonting också. Och den skandinaviska teatern är inte precis betydelselöst. Så det är inte neutralt längre. Ja. De kanske var lojala i alla fall. Så där. Falkengren var ju där. Hon är delägare i den finaste banken här. Ja, ja, så kan det ju vara alltså. Ja, det där är ju lite udda, det får man nog säga alltså. Ja. Och när den ryska energimajoren, eller jätten Gazprom, insisterar på att västerländska sanktioner hindrar turbinens retur från Tyskland, så blir det ju förstås ett moment 22 precis som det ska. Mitt i korselden står förstås ABB Siemens, och hade inte Gerhard Schröder en lösning på det här alltså. Och ja, det där är ju lite udda alltså. Det där tycker jag är lite konstigt. Så där är ju vi får väl se helt enkelt. Ja, men det finns mycket här hemma som ska komma på plats då. 9/11 då alltså, den 11/9 i Sverige alltså. Jaha, och det här med den här mannen vi har lämnat, eller som Sverige har lämnat ut alltså. Det är ett rutinärende och det här kommer bli som det ska alltså. Ja. Vi får väl se alltså. Vi får väl se hur mycket stackel och bojer det finns här egentligen. Faktiskt. Och ja. Och är det så smart av Lettland att utreda Ryssland till en statlig sponsor av terrorism? Alltså, Moskva insisterar trots allt på att de styrkor inte angriper civil infrastruktur utan bara riktar sig mot ukrainska trupper. Legoknäktar behöver ju inte vara reguljära. De är ju så att säga legitima mål ändå då.
Jaha, och ja, det är ju som det är liksom, och inte så mycket att säga egentligen. Mm. Och europeerna måste vara villiga att betala för att supporta Ukraina då, säger en toppdiplomat här. Och ja, den europeiska gemenskapen blir naturligtvis otroligt bra och positiv av det. Folk vill ju betala mest, tyskarna, alltså de är kända för sin generositet. Mm. Ja, ja, det är faktiskt så. Och det får man faktiskt komma ihåg alltså. Jaha, och The Swedish Chef, ja, som sagt, det här med you have to be drunk to understand them, helt enkelt. Mm. Jaha, och det ligger lite i tiden alltså. Och ja, det här med Mar-a-Lago, och frågan är om inte det var den riktiga brytpunkten här nu, och där tar det en ny riktning och en jävla spread, alltså spridning i vidden alltså. Mm. Då blir tiden, djupet på perspektivet blir kortare när man kör ut så här brett istället. All kraft på vidden nu. Ja, det är nog ungefär där vi befinner oss igen. Ja, är det väl komplicerat att förstå det här då med elområdena alltså? Och, ja, eller rakt ut, förstår man inte det här så kan man nog faktiskt, ja, ifrågasätta myndigheter och individen alltså. Ja, ska man nog faktiskt ifrågasätta den här myndigheten hos individen alltså. Fara sig för sig själv eller annan och sådär. Förslag om att ändra indelningen av Sveriges elområde kan presenteras nästa sommar. Enligt alternativ som föreslås Stockholmsregionen. Det blir ett område alltså. Det skulle bli en kostnadsmäll, säger Carl Bergqvist på Stockholms handelskammare. Idag är prisskillnaderna stora mellan södra och norra Sverige. EUs elmyndighet Acer, som är ett Sverige klartecken för att göra en översyn, kan mynna ut i fyra alternativ. Varav några av dem innebär att vi går från fyra till tre områden alltså. Ja. Stockholm får ett eget område och frågetecken. I alla fyra förslagen utvidgas de södra delen av landet, idag elområde SE4, och slås ihop med stora delar av övriga elområde SE3 alltså. Och i två av fallen föreslås samtidigt Stockholmsregionen bli helt eget elområde, ett alternativ som skulle få ödesdigra konsekvenser och leda till en kostnadsmäll för företagare och hushåll. Det menar Carl Bergqvist, näringspolitisk expert på Stockholms handelskammare, som tillsammans med Sweco har räknat på vad sådana alternativ skulle leda till. Under vintern skulle det kosta uppemot 200 kronor att duscha i 15 minuter, och har en elbil under laddning då en maxtimme skulle kosta, ja, 2000 kronor då på den timmen. Och jag vet inte, det här är ju snudd på intellektuell lyteskomik alltså, att det ska behöva gå så här långt. Skämmes där med fan nu alltså. Det är ju fan löjligt. Bättre än så kan den svenska befolkningen. Det är helt säkert. Nu är det dags att manna upp lite här alltså. Använd hjärnan nu för helvete till något annat än att mössan på. Det är bara, ja, ta av dig din truck och keps alltså. Det är bara så. Hackspettarna är inte så farliga som man tror alltså. Ja, vad ska vi säga? Det är ju inte förrän 2025, och såklart, det här kommer nu när det kommer av en anledning, och den anledningen kallas för opinionsbildning. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man den inte med sig kan man inte göra någonting alltså. Mm. Så är det. Ja, och bankerna höjer räntorna trots fallande kostnader, och det här är alltså meningen att folk ska fatta nu då att det här skitbanksystemet är ett bedrägeri rakt igenom, att befolkningen är grundlurad från födseln till nu alltså. Och det blir alltså ett riktigt underbetyg, helt öppet, av allra värsta sort, och märke åt den svenska befolkningens tankeförmåga. Den jävla dåre som är stolt över svenska över idag i det här läget utgör ett talande exempel på var psykiatrin måste förstärkas kapitalt. Ofrivillig mening där, så vitsen var inte något intended då alltså. Och hur kan man vara så i helvetes giriga att man till och med börjar äta upp sig själv fast det inte ens behövs? Alltså det är bara svenskt och inget annat då. Sådär. Ja, vad ska man säga? Det blir mindre kött att försörja då, tycker man, så äter man upp sitt eget kött. Sådär. Ja. Det är väl svenskt, ungefär som Münchhausen, det kan ju vara därför. Faktiskt. Jaha, och Nancy Pelosi tillåter alltså inte att Kina isolerar Taiwan. Det här har ju taggat ner helt. Det här var ju häromdagen och det är ju urgammalt nu, så det gills ju inte riktigt än alltså. Och ja, vad ska vi säga?
någonstans så ja, det kommer att gå i mål som det ska. Och någonstans måste tokstollarna fatta att verklighetens ljus, eller ljus från verkligheten, faktiskt är vad det är. Och Sverige har nu gått om Frankrike som största energiexportör i Europa. Alltså, miss de här strukturerna, de här händelseförloppen, de här ingående intressena. Den här historiska bilden, den bakgrund som de här globalistintressena har utgjort hela vägen fram till där vi nu befinner oss idag i Sverige som befolkning. Ett samhälle som bara kan utvecklas om individen utvecklas. Det går att spjälka ner det här 1000 gånger till, miljoner gånger till. Och vi kommer att hålla på. Vi ger fan inte upp. Det ska alla ha riktigt klart för sig. Det är så det här ser ut. Jaha, Dropbox för bebisar kan bli vanligare i USA i Omni. Det kommer från New York Times. Det vill säga, föräldrarna kan lämna in sina oönskade barn där då. Det är ingen risk för barnhandel, nej. Nej, det är det inte. Nej, okej. Okay. Då så, det är inte alls något sånt, nej. Helt seriöst alltså. Och republikanerna vill överge då FBI, CIA, IRS och utbildningsdepartementet och ställa presidenten, vicepresidenten och Department of Homeland Security inför riksrätt då, och sådär. Och det hände, det var ju klart redan i tisdags då, den här kom ju senare efter vi hade spelat in myset i onsdagen då. Så det är som det är, och Sverige är fantastiskt. Ja, jag vet inte exakt alltså vad man ska säga i den meningen. Alltså, det är många saker som blir helt uppenbara alltså. Nu, av sig själv. Men återigen, det är viktigt att tänka efter nu. Det är bara så alltså. Vi får väl hoppas att folk har vett att hålla artigheten, kylan och korten nära kroppen. Och tänka efter först. Det är viktigt nu alltså. Det är fantastiskt viktigt. Ja, med det, kära vänner, och annars vill ju DN Debatt bygga upp rymdförsvar med NATO på Esrange i Kiruna. Och där finns en gammal dålig historia som Roffe Bengtsson körde en gång på TV då. Så. Ja, men det är alltså något otroligt viktigt nu att vi håller farten och ångan och trycket uppe. Det är otroligt viktigt, för det är som sagt, undrar om de här inte har samarbetat väldigt länge de här alltså. Ja, hur kan det vara? Det är ju den biten som det handlar om, att få folk att förstå. USA är under belägring. Av en resident. Militären står och tittar. Kallt, avvaktande. Stingoperationen går på. Det är bara så här. Och det är fantastiskt. Ni ska ha det största av tack för det ni gör. Det är helt otroligt alltså. Och Expressen skriver om oron i över Erdogans och Putins relation. Att den här Xi Jinping måste vi nästan kunna räkna med. Att det får vi anse liksom som stadfäst. Att Erdogan Xi Jinping och Vladimir Putin har en relation på något sätt. Det måste vi nästan kunna säga så här. Det behöver vi inte prata mer om. Så är det liksom. Det är common fact liksom. Och det är ju fantastiskt då att det verkar ju som att Recep Tayyip Erdogan då och Vladimir Putin faktiskt samarbetar ännu värre, och faktiskt har man samarbetat sedan åtminstone decennium tillbaka för att motverka den djupa staten. Åtminstone alltså. Och det är ju rätt länge. Det är ju mycket längre än det här amerikanska valet, och det här är ju ändå samma tema. Det är ju konstigt. Men det kanske inte hänger ihop.
Samarbete mellan ländernas presidenter tycks bli starkare. Ja. Alltså, vad man än vrider och vänder på det här så får man ju in det här så att säga, sättet att resonera som vi jämför. Till och med i de ägardirektiv, alltså kontextuellt i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier, så går det ju in nu, öppet. De vet väl vad de skriver, eller är det bara tur det också? Eller fantasifulla tolkningar och slarviga journalister, är det det liksom? Ja, det är ju det ena eller det andra. Antingen är det ju planerat, antingen är de motverkande krafterna existerande och har planerat, eller också är det ju inte så. Alltså det är allt man behöver ta som utgångsläge liksom. Nej, är det inte det så finns det inget kvar att snacka om. Då ser det ju rätt mörkt ut, det måste man ju säga. Men är de så, är alla så in i helvete lama handlings, alltså efterblivna nästan så här? Är det troligt? Nej, det är det inte naturligtvis. Det är naturligtvis inte troligt. Alltså. Ja, Turkiet är en svag punkt för NATO, säger man nu. Alltså. Erdogan är fullt medveten om att Finland och Sveriges NATO-medlemskap är helt beroende av hans välvilja. EU och NATO behöver Turkiet, säger någon här, Tom Råset. Ja, som sagt, det där är mycket speciellt alltså. De går efter svaga punkter inom alliansen och försöker skapa osämja i västländer och NATO, säger han till Dagbladet. Alltså. Ja, USA har flera gånger upprepat att de kommer slå hårt mot länder som hjälper Ryssland att kringgå sanktioner med sekundära sanktioner. Mm. Kan det vara planerat? Jag vet inte om jag sagt det förut, men jag tror det faktiskt. Ja, jag tycker att ni är den bästa publiken. Det behöver inte jag bara tycka. Det är ett förhållande i sak sådär. Så är det. Och det blir uppenbart. För alla. Nu. By the minute. Det är fantastiskt. Största av tack till er. Och jag önskar er en fantastisk helg. Och det ska ju bli varmt och skönt. Sådär. Och det är ju trevligt faktiskt. Sådär. I augusti. Och ja. Ni får väl ta tillvara på tiden och om inte annat inträffar en att det är bara en vanlig trevlig helg, så hörs vi senast på, ja, vad blir det då? Måndag då efter helgen, då brukar det ju bli sådär. Så ja, trevlig helg helt enkelt.